Mix Megapols morgongäng presenteras av Vivo Fit fitnessarmband från Garmin, Alcazar Disco Defenders på Rondo och Salma Lax, direkt från havet till butik. Vänta på det, Linda. Håll det är ju så ut. Just det, och vi önskar en god morgon härifrån vår studio, några minuter över 6:30, och även Pippi har kommit in. God morgon, Pippi. Ja, god morgon, god morgon. Vad roligt att se dig idag. Det är tid också faktiskt. Ja, det var ju verkligen... Ja, jag hörde ju Lindas uppmaning här att jag ska försöka komma iväg tidigare och slippa köra på hennes man som kör Vespa. Ungefär samma tidpunkt som du åker till jobbet. Ja. Här hittar jag några papper. Marianne, Linda. Ja, godisarna. Ja, visst. Du har konstaterat att det heter Marianne och inte Marianne. Ja, ni säger det. Ja, det blev ju så i en fem tycker till. Och om man kollar runt här på jobbet, Ingmar, så säger de flesta Marianne. Ja, förutom jag då. Men jag brukar alltid gå tvärt emot. Ja, det brukar du. Men ibland har du ju rätt. Ja, men det är sällan. Nu ska vi se här. Ska vi ta vädret kanske då? Kan vi göra. Till att börja med. Nu kommer det här. Vädret presenterar. Mulet väder i Göteborgsområdet idag. Uppehåll under morgonen och förmiddagen, men framåt eftermiddagen och kvällen så får vi räkna med att det blir en del regn. Sydvästlig eller västlig måttlig vind, vid kusten frisk vind. Temperaturen den hamnar runt 5-6 grader och just nu så har vi hela 7 plus i Göteborg. Ja, och snälla morgontrafiken på Mix Megapols morgongäng, så är det lugnt och städa och stämde av. Men Hovemyr, han var lite halvtrött nu på morgonen där inne på Trafikverket, men han har jobbat hela natten, så att det är klart att det är natta. Han berättade i sig att det var lugnt och städat där ute på samtliga in- och utvarsled. Och Maggan hade glömt på ett västtrafik, glömt att koppla om sin telefon. Så var någon helt annanstans, så att jag kan inte rapportera om hur det går där ute, men det får vi reda på om en liten stund. Så lyssna vidare, så kör jag igen om 15 minuter och tipsar på 150-200. Trafiken med Allum, ett shoppingcenter i Partille. Och softresor, skidresor till Hemsedal. Ja, fredag morgon den 19 idag också, kan vi notera här. Och vi ska utse vinnarlåten bland jullåtar idag, Pippi, också. Vi har haft en liten tävling här som du kommer ihåg. Ja, okej. Okay, ja. Ja, och jag hoppas på dig väldigt mycket. Varför hoppas du på Pippi och inte på mig? Alltså, du har ju vunnit allt som går att vinna i Jämtland. Vi är ju ändå tajtare. Det var roligt om Pippi kunde vinna. Inte vi tajta, vi sitter ju väldigt nära varandra. Ja, men du är ute i din bil varje dag. Ja. Jag står ju med honom, jag har stått med honom i 17 år. Ja. Det är ju alltså fyra jullåtar man har kunnat rösta på. Och idag ska vi få reda på vilken som har vunnit. Och det är ju Pippi och Peter som har varit favoriter hela tiden. Du och jag, Ingmar, vi ligger ju sorgligt sist. Ja, ja, det är vi. Men jag gillar din låt, ser du, Pippi. Ja, vad roligt att höra. Ja, den är också där. Men när utser vi vinnare? Är vi 8 eller kvart i 8 eller vad var det? Ja, någonstans vi får höra med Anna. Det är väl någon som sköter detta, tror jag. Ja. Ja, har du lust att gå runt och skalla honom nu? Ja, faktiskt. Men vadå? Alltså, den är ju jättefin. Du menar att han är, den är finstämd? Ja, det var dit du ville komma. Du låter så späd och härlig i den. Så jag tror vi spelar den faktiskt. Sårbar. Ja, det var snällt. Det tror jag vi Men jag med. Tror att man är, det är nog tufft alltså. Vad har vi den? Där gammal är ju äldst, som man säger. Ja. Och vinna över Peter, menar du? Nej, men jag är ju inte äldre. Han är ju äldre. Jo, men jag är äldre än dig. Det blir svårt att vinna över Peter, menar du? Ja, det blir det. Absolut. Ja. Ja, det tror jag. Nu lyssnar vi på Pippis tomtemor här kommer. Ja. Ja. Och så blir, och så blir det. Vem är detta nu då från igår? Julaftonskväll, då sitter hon själv, min godaste... Ja, då ska vi... Men de kanske vill höra på låten. Vill höra på låten? Hallå, vill höra på låten? Mycket gärna. Ja, ja, tack. Ja, kör vi bra. Tjortar vi inte här. Kamma, jag önskar att gubben har mjäll. För nu är det julaftonskväll. Vem tänker på tomtemor? Hon är ju min enda mor. Hon är ju så god, så god, jättegod. Min farsa är på sitt jobb. Han är allt en jädra snobb.
när han ska vara här gör han karriär i hjärtat i själ. Kanske du vet vem farsan min är. Han kallas för tomten. Ja, du är nog glad, det är inte jag. Jag önskar att gubben var hemma. Men tomten han gör som han vill och glömmer sin lilla familj. Vem tänker på tomten, mor? Hon är ju min enda mor. Hon är ju så god, så god, jättegod, god, god. Min farsa är på sitt jobb. Han är allt en jädra snobb. När han ska vara här gör han karriär i hjärtat i själ. Pippis jullåt Tomtemor, Pippi Stello och Stefan Andersson i symbios. Uh-huh. Men den är så fin tycker jag. Den är finstämd, ja. Det kommer bli en klassiker detta, Linda. Ja, jag så skör liten röst han har. Och späd, det är väl inte fel att säga? Nej, inte späd säger vi inte. Alltså, jag vet inte det. En gubbe full med testosteron och skägg på hakan. Ja, men det är ju liksom... Han vill inte heta att han är späd. Han är men det låter ju inte... Ingen man. Nej, men det låter ju inte manligt direkt just i den här låten. Ömsint. Vi har telefon också, god morgon. Ja, tjena. Hej, hej. Allt annat är ett skämt om inte det här vinner. Alltså. Ja, jag menar det. Visst är den bra? Ja, extremt bra. Ja, vänta lite, har du röstat på det här låten? Jajamän. Ja, det är bra. Peter, din låt är rolig, men den här är riktigt bra. Ja, det här är en kvalitetslåt hela vägen, är det? Absolut. Ja, men som sagt, när folket har sagt sitt. Europa har sagt det. Jag tror att det är runt åtta eller strax innan åtta kommer vi utse vinnaren då. Det har ju röstats i två veckor nu. Ja, precis. Men bra, tack. Ja, jag är ledsen, Peter. Men tack för ring då, god jul. Ja, detsamma. Ja, hej. Imorgon är inget, hallå, ja. Hej då, Kille. Hallå, Kille. Tjena. Nej, Peter, ja, du är överlägsen. Ja. Är jag det? Nu kommer det igen. Ja, vad härligt. Ja, det var väl någon fler. Men det är mer julstämning i den också. Ja, det var det. Ja, det var här, blir man mer, här blir man mer ledsen. Ja, men det blir man ju i din låt också. Nu åker in i knistningstunden. Ja, det är bra. Ja, god jul! Hej, god jul! Hej, jag tar en till på telefonen så hänger här. Imorgon inget, hallå, ja. God morgon, Stefan här. Hej, Stefan. Tjena. Jag vill återgå till det ni sa tidigare med Marianne. Ja, karamellerna, hur uttalas jag? Ja, det är inte ofta jag håller med dig, Ingemar, men nu håller jag med dig. Det är ingen apostrof på et, då uttalar man inte et. Nej. Vi gjorde ju en undersökning här, den här godisen, rödvita godisen, Marianne eller Marianne. Och det blir ju 3-2 för Marianne. Och sen framkom det ju då att den är en finsk godis. Och då, därav då uttalet Marianne. Jaha. Eller? Ja, men vi är väl i Sverige och ska E-et uttalas så ska det vara en apostrof på E-et. Absolut, men vi sa också när vi gjorde undersökningen att vi säger inte vad som är rätt och fel utan bara vem som säger vem så att säga. Man säger ju ASAPATE, man säger inte ASAPATE.
Ja, jag ville bara säga att jag håller med Ingmar för en ovanlighetens skull. Ja, men det är roligt, för alla som ringer in och ringer med Ingmar måste poängtera att det är men, en gång. Det är första gången det händer. Jag är så far out så det är ingen någonsin som håller med mig. Ja, men jag gör ju det här nu. Ja, ja. Jo, det är jag jätteglad för. Jag har sagt flera år, Ingmar. Du är konstig, är du? Ja, men det är bra. Ingmar blir jätteglad att du stöttar honom här. Ja. Ja, jag vill tacka för ett underbart program och önska er god jul och gott nytt år. Ja, det är samma till dig. Tack så hjärtligt. Mycket. Ha det gott nu. Kör försiktigt. Detsamma. Hej, hej. Sådär, ja, då ska vi ta vem är detta nu då från igår. Det blev ju väldigt olyckligt alltihopa här och det blev, ja, vi får lyssna. Jag har en liten story sen som hände på redaktionen efter programmet igår. Dubbelchansens handhåll. Det är dubbelchansen kommer. Dubbelchansen kommer. Det innebär att jag har chans. Då lever du ännu. Ja, men det är bara roligt. Kör på. Det var... Ja, igår vi trodde att det var helt klart. Ja, så ja tror det tog jag med. Ja, det är väl tävlingsledningen där nere då. Med... Hoppas farsan kollar på det här nu. Nu blir han glad, vet du. Uff. God morgon. God morgon på telefon. Hej. God morgon. Ja, hade vi någon. Ja, vad bra. Hej. Hur mår du? Är det bra? Ja, allt är jättebra. Linda? Nej. Ja, nu gissar jag på Tina Nordström. Peter? Ja, men hon är, får låta Linda gissa först. Ja, Tina. Är det det? Är det Tina Nordström? Nej. Det är nej, det är inte. Då är det jag då. Anna Anka. Ja! Ja! Vad är det rätt? Ja! Ja! Jag lever! Ja, men herregud, det kan inte vara sant detta. Aj, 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 Ingmar. Aj, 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 säger jag för din skull. Mm. Ja, men det här var roligt. God morgon! God morgon. Ja, vi har ju alltså någon typ av någon fördröjning till dig här, Anna. Men är det Anna Anka på riktigt alltså ifrån USA här då? Ja, det är det. Ja, men det är ju helt otroligt. Vad är du befinner dig i Los Angeles nu då? Ja, i Los Angeles. Klockan är 11 på kvällen, så jag ligger här och väntar att jag ska gå och lägga mig. Ja. Har du börjat med julstöket? Ja, fyllt upp för jag har dekorerat hela huset, fyllt med lampor, du vet, amerikanska stilen. Ja, ja. Så det är jättemysigt. Och sen har vi julgran och allt det där hemma som man gör på insidan. Men hur varmt är det på utsidan så att säga? Det måste väl vara en 25 grader eller någonting i Los Angeles här års? Nej, faktiskt inte. Vi har haft regn och det har varit rätt kyligt. Så det är ovanligt. Så vi är tacksamma för det, för vi behöver ju regnet här. Ja. Så det känns lite extra som jul detta året. Du, har du någon gång köpt, eller känner du någon som har köpt en sån här maskin som kommer och mal ner isblock och sprutar snö över hela gräsmattan? Ja, det gör vi till barnen så de kan åka pulka. Ja, det gör det. Ja, det är och hur länge ligger det så att de kan åka på det? Ligger det 2 timmar? Det beror på vilken avancerad maskin de tar och tekniken de använder. Men man kan ha det flera timmar beroende på vad man vill betala. Ja, ja. Allt går i Los Angeles. Ja, pengarna finns. Ja. Anna, vi känner ju dig då från Svenska Hollywoodfruar. Men vad gör du nu för tiden? Ja, vad gör jag nu? Jag jobbar faktiskt på ett projekt som är jättehemligt. Ja. Men som jag har lagt ner hela min själ på. Så det har tagit rätt lång tid för mig att sätta ihop det här projektet. Men det är någonting som jag har kommit på själv som jag vill göra. Och går enligt tidsplanerna så ska det bli en lansering i Sverige till sommaren. Jaha, okej. Okay. Men vad har det här med träning att göra kanske? Jag får inte säga vad det är. Nej, det är jättespännande. Nej, ja, men det låter spännande. Men du saknar inte att vara med i tv-serien? Nej, absolut inte. Jag tyckte när vi gjorde det 2009 att det var en kul grej. Men sen så tycker jag det har spårat ur. Mm. Så jag är glad att jag inte är med längre. Mm. Ja, ja, visst. Ja, ja. Ja, precis. Men, och får du lite familj och så vidare också att fira jul med där borta? Eller vad händer? Ja, faktiskt. Min bror som bor i Uppsala, han kommer på lördag, så han är så snäll och kommer hit och firar julen med oss. Ja, så han tar med sig en massa goda saker från Sverige, så det ser jag fram emot. Ja, det är klart. Lite kaviar och grejer då, Anna, va?
Ja, och så alla din choklad och lite svenska lussekatter. Ja, gud vad härligt. Ja, men du, lycka till med ditt superhemliga projekt här, så får vi se vad det blir då i nästa år då. Ja, absolut. Så hör jag mig, så får vi prata lite om den här reaktionen. Ja, det får vi göra. Ha det så bra nu. God jul. God jul, ja. Tack. Ja, detsamma. God jul. Ja, hej. Hopp, då leder det 2 poäng till Sandholt. Vad innebär detta nu då? Nu är du rädd, Ingmar. För det innebär ju då att det imorgon alltså kan bli lika mellan er om Sandholt tar poäng. Mm. Vilket innebär att det blir en utslagsomgång. Ja, nej, det är ju inte rättvist. Vilket innebär att det kan vara du som står med gips på måndag och inte Peter. Vem ska trycka på knapparna i studion då, undrar jag. Får bara fråga, får du en sån här liten déjà vu-känsla nu ifrån förra omgången? Det är riktigt. Jag måste också ut och prata med tävlingsledningen lite grann här, för det är ju inte rimligt detta. Det är det faktiskt inte. Det är inte rimligt. Den är ju lätt rimmad. Och sen har vi grillat och rökt den lite lätt under 4-5 timmar då. Ja, just det. Och en temperatur på, vad sa du, 68-69 grader eller vad sa du? Ja, vi tar den på 68, men det är ju smaksak. Och så eftervilar den sen då. Ja, så går den upp på grader efter. Men jag gillar ju att äta många skinkor på jul. Och därför, den här är ju lite ljummen eller varm nu. Ja. Och sen om man då äter halva den här, så kan man ju grillera halva dagen efter. Eller man kan grillera en och ha en som, för en sån här, den är försvinnande god, så den går åt. Ja, det gör den. Det är klart, den ser ju god ut och det luktar ju magiskt här inne i studien. Men är det någon förutom ni som gör detta, så att säga? Är det vedertaget detta att grilla julskinka? Ja, det har blivit det senare åren. Och vi har ju en grillklubb på Facebook. Ja. Där många nu lägger ut julskinksgrillning hela tiden med olika varianter då. Så att det är bra att gå in och titta där, så får man lite tips. Menar ni i den här Facebookgruppen? Som vi länkade till via vår Facebook själva här. Ja, precis. Weber grillklubben heter det. Ja. Och där är det ju också så att det kan man fördjupa sig extra. För många håller ju på med det här med brine eller rimma själva. Och så här om man vill fördjupa sig ännu mer. Jag tyckte först du sa brain, så tänkte jag, så kan man alltså grilla hjärnan. Ja, har ni grillat hjärnan någon gång? Johan har väl gjort det, under grillmästaren där, så jag och Dion, vi gröpte ut en vildsvinshjärna där, för att det fanns inga mejeriprodukter. Nej. Vi skulle ha fettet. Men till slut så hittar vi mejeriprodukter, så då slapp vi det. Ja. Det lät ju inget vidare. Nej, det var det inte heller. Nej. Får jag bara fråga så här då, för att du vann ju grillmästaren, Andreas. Ja. 2013. Yes. Johan kom tvåa 2014. Får han höra det ibland där? Ja, jag tycker det är precis som det ska vara. Det finns bara en etta. men kan du säga något i stil om att grillmästaren har talat? Eller flytta dig, det här tar jag hand om. Ja, lite så. Ja, men det är lite som med Sjöberg och Holma, 2.42 är alltid 2.42 och så vidare. Ja. Eller var lite ödmjuk och släppa fram ungdomarna. Men om det ska bli VM också här i sommar med grill i Sverige, va? Ja visst, det blir skoj. Första gången som Sverige arrangerar ett VM i grill och barbecue på Heden. Okay. 12-14 juni eller vad det är. Nej, men 12-14 juni. Men är ni med och tävlar där, eller är ni bakom kulisserna eller? Vi är med i Sveriges grillanslag, som vi heter då. Mm. Jag vann ju en gästspela med dem förra året. Det var ju första priset i grillmästarna. Och du slog dem med häpnad eller? Ja. Vi var ju Polen och vi tog ju EM-guld. Ja. Och med den storslagna insatsen så fick man frågan om vi kunde vara med även i år, och då blev Johan inbjuden då. I laget, och då är det EM nu då? VM. Nu är det EM. Ja. Hur många nationer är med? Jag tror att det är hittills anmälda 20. Mm. Ja, 20. Men det ökar ju hela tiden naturligtvis. Det var kul att höra Pippins låt också förut här. Ja, den är fin. Finstämd, det är en fin låt i det. Kommer vi få höra någon av våra andra låtar idag, eller var det bara Pippis? Ja, det var nog bara Pippis, va? Eller ja, vi ska ju få ett resultat också. Så. Ja, det ska vi. God morgon, god morgon. God morgon, god morgon. Hejsan, hej. Jag sitter och kollar här på Radio Play och undrar bara vad i hela frid man röstar någonstans. Det går inte längre. Det var igår. Nej. Då stängdes butiken. Vem har du tänkt att rösta på? Tror du? Linda. På mig.
Peter? Nej, jag hade röstat på Peter. Det är faktiskt lite rolig. Ja, vad härlig du är. Ja, den är faktiskt lite rolig, sa han. Så han fick liksom ta i för att känna det roliga i den. Nej, nej. Jo. Nej. Är det en som är spontan och öppen och som folk är mest, Ingmar? Ja. Men omröstningen stängde ju igår. Man har ju röstat i 2 veckor på Radio Play. Men nu är det färdigröstat. Men skriver du till en manuell röst här på din då lista? Ja, jag ska ha din röst i åtanke. Som ja, det kan jag. Ja, härligt. Underbart. Ha en god jul nu. God jul på er. Ja, detsamma. Tack, tack. Hej. Jag har ju pågått ett tag detta, som sagt. Det blir spännande, så det är mycket här. Du kan gå verkligen segrande ur den här dagen genom att vinna den här jullåtsomröstningen, Peter. Och sen även komma tillbaka helt oväntat i Vem är detta nu då? Vinna där och slippa bli ipsad måndag. Jag var ju igår uträknad. Då plötsligt bubblade dubbelchansen upp och jag lyckades pricka in Anna Anka. Och plötsligt så är jag med i matchen igen. Det utspelade sig en ganska rolig scen efter programmet igår också. När ska vi dra det? Ja, och ta det nu. Det här var ju det här med dubbelchansen. Det var ju Mats, producent Mats idé. Ja, det fick var jag det. Höra efteråt. Han är ju lite med i teamet bakom här, va? Jag åkte ju tidigare från jobbet en dag, så ni pratade ihop er där. Just Mats det. Kom med den här idén. Ja, du längtar ju hem. Ja, och Ingmar, han var ivrig med att hoppa på. Han tyckte det lät jättebra, för du ansåg väl att chansen var minimal. Ja, men det är 14-11 hade vi ju. Jajamän. Och du har varit sådär, lite halvknackig, får jag ändå säga, under hösten på detta. Och då hade Ingmar väl nämnt någonstans i förbifarten och i sin iver och i sin så gott självförtroende också, att det är bra för programmet. Att det kan bli roligt. Men jag var ändå med där. Jag lyfte ett varningens finger och sa, men Ingmar, det här innebär ju alltså att du kan stå gipsad här på måndag. Hur gör vi då med programmet? Det blir jättesvårt att trycka på knapparna för det inga första. Inga problem. Det är bara roligt, sa Ingmar då. Så är det. Ja, det är så. Så Ingmar hade i alla fall röstat för den här idén med dubbelchansen. Min chans alltså att få 2 poäng och vara tillbaka i matchen igen. Igår efter programmet, då sitter vi alla runt. Vi är 4 stycken som sitter i en sån här kontorsö. Ingmar är helt tyst och mörk i blicken, och så rätt som det är när han tar bladet från munnen, så säger han, du måste lägga det, Peter, du måste lägga det, du förstår att du måste lägga det, va? Så gör det. Ja. Och då sa jag det, men lägga mig, det kan jag inte göra nu, lägga mig, men vet du vad, sa jag till Ingmar, och då sa jag så här, du kan få reda på innan vem det är, och så kan du hugga och så får du poängen då, va? Ja. Och det tål du ju inte heller. Nej, det går du ju inte. En tävlingsmänniska. Nej, vi måste ju köra rent spel hela vägen här, det är ju viktigt, va? Ja, och sen kom du med andra förslag, men till slut kom vi fram till att vi kan inte fuska. Det går inte, vi kan inte göra på något och Ingmar, sätt. Ingmar förklarar också att det går ju inte om jag är helgipsad. Hur ska jag klara av att trycka på knapparna? Och då hade jag en demonstration hur du med en arm upp i luften gipsad, yes. Och en arm framåt gipsad, och hela bålen gipsad, yes. Hur du skulle kunna böja den ner och, eller om vi skulle kunna gipsa in en penna. Jo, men det här är ju mikrofon. Alltså det är ju knappar för mikrofonerna. Det är knappar för att starta alla vignetter och musik och alltihopa. Alltså, det blir helt omöjligt. Jag får trycka med pannan då i så fall. Liksom. Ja, det kommer inte gå, men det är ingen fara, Ingmar. Peter tar inte detta idag. Okej, vi provar att starta trafikvinjetten här med pannan, får ja, vi se. Ja, visst. Okej, är ni med? Ja. Jag ska bara se så Pippi är beredd. Jajamän. Ja, det funkar. Ja, då är från ett annat pannben till ett annat pannben här ute i trafiken. Och det är lustigt att ha tagit mig ut här nu och dratt mig igenom Tingstadstunneln och jag flyter på bra. Dock ser jag att det är lite... Det är ni som går norrut, men dessbättre inga större olyckor eller incidenter. Fick samtalet från Arne som var ute och körde riksväg 40 och han har tagit en bit upp på den varningens finger, ni som går då mot underbara Jönköping där. Strax efter Brämhult, det är lite utanför Borås där, där har vi en lastbilschaufför som står med backljuset på. Och det här är lite marigt där, för där går det ihop. Man ska klara med riksväg 40 på den sträckan där, så det är lite marigt där. Så jag får ni ta ett pass på där, han står alltså still där. Vi hörs igen annars igen om 15 minuter och tittar gör ni på 150-200. Trafiken med Allum, ett shoppingcenter i Partille och Softresor, skidresor till Hemsedal. Ja, det är rekordmånga hälsningar idag. Det växer och växer detta. Och otroligt roligt. Fantastiskt går jag. Ja, det är morgonhälsningen vi snackar om. Och strax efter 7 kommer vi läsa upp några av hälsningarna. Ja, och så nyhetsvepet också på ingång alldeles strax. Mix Megapols morgongäng presenteras av VivoFit fitnessarmband från Garmin, Alcazar Disco Defenders på Rondo och Salma Lax, direkt från havet till butik.
Mix Megapols morgongäng presenteras av VivoFit fitnessarmband från Garmin, Alcazar Disco Defenders på Rondo och Salma Lax direkt från havet till butik. Peter och Linda, Mix Megapols morgongäng. Ja, klockan är 7. Det har passerat 7 med några sekunders marginal bara. Mm. Och det är fredag. Det ligger och, bra i fas. Och det är barnbidrag idag. Också, ja, det kanske det blir. Mm. Ja. Ska vi ta telefon bara före nyheterna kanske? Kan vi göra. Ja, yes. God morgon. God morgon gänget. Hejsan. Janne, du, en liten fråga bara. Det är 100% jul. Jag hörde Peter snacka för någon vecka sedan om Roxette-låten där. Ja, just det, att vi spelar ett Must Have Been Love, ja. Ja, kopplingen där. Ja, har du den klar för dig? Ja, jag har den stenklar. Har ni det? Ja, den är ju med på någon sån här julsamlingsskiva, vet vi. Men det är ungefär det vi vet. Nej, men nu är vi i Göteborg, va? Det var ju ledmotivet till Pretty Woman. Ja, visst. Och vem var med där? Jul Julia Roberts. Oh. Ja, men herregud. Ja, där har vi förklaringen. Ja. Och du hör hur nöjd han låter med sig själv. Jag får den. Ja, tack så mycket. Och bo djup på dig med. Ja. Det är samma på er. Ja, det är ett jättebra program. Tack själv. Hej. Här är de senaste nyheterna för Göteborg. Idag kommer en ny varning om bluffmail. Den här gången är det OKQ8 som varnar för bluffmail i företagets namn. Bedrägarna informerar om ett fel i företagets fakturering och ber om kontouppgifter. På OKQ8 säger man att man aldrig skickar ut mail på det sättet och att det bara är att radera mejlet. En 19-årig kvinna här från Göteborg som var ute på en bevakad permission i Falköping fritogs igår av två maskerade och knivbeväpnade män. De tog med sig kvinnan till en bil och försvann därifrån. En vårdare hotades och bands fast. Hon lyckades senare ta sig loss. Larm efter kvinnan och männen har nu gått ut i Västsverige. Två bilar var sent igår kväll inblandade i en krock i Hjällbo. När föraren av den bil som orsakat olyckan skulle gå ut och prata med den andra bilföraren drogs vindrutan ner och 3 skott avlossades, det skriver GP. Sen åkte bilen iväg. Polisen larmades och eftersom man har registreringsnumret på bilen tror man sig snart kunna hitta föraren. Det var det senaste från Aftonbladet. Jag heter Lotta Wall. Då blir det sporten här vid 7-bläcket och vi börjar med Channel One Cup i ishockey. Där Tre Kronor låg under med 0-3 igår i öppningsmatchen. Vände detta och vann med 6-4 till slut mot Tjeckien. Det var bra gjort. Ja. Riktigt bra gjort. Och nu är det så att Tre Kronor fortfarande är helt obesegrade i den här Europaserien man spelar då. Vann ju Karjala Tournament tidigare också. Men vilken hockeynation vi är. Ja, det är bra gjort. Fantastiskt. Sen har vi något som inte är så roligt. Det är svenska herrlandslaget i fotboll som nu är rankade sämst någonsin faktiskt på den nya rankingen som kommer från FIFA. Just nu på 44:e plats i världen. Ja. Det har aldrig någonsin tidigare varit så långt ner på rankingsystemet. Så det är ju tråkigt. The only way is up. Ja, så får man väl välja att se det. Annars är det mycket att se fram emot idag. Det är alpina världskuppen 12.05, Super G från Italien. Där är det någon norskt också i täten i den kuppen. Typiskt. Han heter ju Kjetil Jansrud som är en demon där på Super G. Sen har vi 14.15 världskuppen i skidskytte i Slovenien. Herrarna sprint är det idag. Och framförallt ikväll 20.30 semifinal
final i EM i handboll. Sverige mot Norge. Det blir rysare på fyran. Och vi måste ju ta detta. Vi ska, kan ju inte förlora mot Norge. Nej, men de är ju jätteduktiga norskorna. Fast alltså, det här är viktigare än det mesta. Ja, ja, det... de får ju offra sig för allt. Det är på liv och död nu. Ja, det är det faktiskt. Ja. Det är The Nordic Battle. Ja, det är det verkligen. Ja. Vädret presenterar. Det blir mulet väder i Göteborgsområdet även idag. Uppehåll under morgonen och förmiddagen, men framåt eftermiddagen och kvällen så får vi räkna med att det blir en del regn. Sydvästlig eller västlig måttlig vind, vid kusten frisk vind. Temperaturen idag håller sig omkring 5-6 grader och just nu så visar termometern hela 7 plus. Jaha, nej, det funkar, ni får ringa upp igen där då. Om cirka 45 minuter kan jag passa på att säga då att då kommer vi att utse vinnaren av våra jullåtar. Ja. Vi har gjort varsin här i programmet. Precis. Och där har vi svaret från Pippi. God morgon. Ja, god morgon och tack för er då. En uppdatering till Göteborgstrafiken, Mix Megapols morgongäng. Fortsatt lugnt och städat på samtliga in- och utfartsleder. Det är inga konstigt det här, utan det rinner på som ett leverang. Och jag fick tåg på Martina också på Västtrafik nu när äntligen Maggan hade kopplat om sin telefon där. Och hon hälsar att det är lugnt och städat. Enda störningen som de har, det är ute på Öckerö. Eller hör nu, och det är buss 291 där som går med lite reducerad kapacitet. Men gå gärna in på västtrafik.se där så har ni fullständig koll på den grejen där. Vi hörs gärna närmast om 15 minuter och tipsar gör ni på 150-200. Trafiken med Allum, ett shoppingcenter i Partille. Och soffresor, skidresor till Hemsedal. Mix Megapols morgongäng. Kamratligt och generöst. Han blev ju hängd i senaste, sista säsongen. Men Linda, jag har inte sett det. Men vad säger du? Jag har inte sett klart hela trean heller. Kvar på trean innan jag ska börja titta på detta nu. Dags för ännu en timma med Ingmar, Peter och Linda. Ja, det var det avslöjade läget där i Homeland vi hörde, Linda. Ja, senaste förra säsongen. Så hade, hur skulle jag kunna veta när nya säsongerna satt igång att ni inte ens hade sett färdigt förra? Men då var du lite i gungningen, Linda. Ja, det var det faktiskt. Jag spoilade den säsongen för er. Jo, så att men säga. Den här nya fyran är ju helt otrolig. Nu har jag inte sett det senaste avsnittet, men det ska jag plocka ikväll, hade jag tänkt. Homeland, ja, senaste säsongen. Den bästa säsongen hittills. Det var något avsnitt ni gick och pratade om här där jag utspelade sig på en flygplats. Ja, en sån här. Ja. Och jag som inte ser det. Nej. Det var ju omöjligt. Men hoppa rätt in i säsong 4 och bara kolla igenom den bara serien. För jag tror du kan komma rätt in i det och liksom ändå hänga med. Ja, trean är ingen det, för den vet jag hur den slutar. Fast man måste nästan ha sett de tidigare säsongerna om man ska förstå hur lik Carrie's baby är Brody, hennes före detta kille i de andra säsongerna. Ja, det är sant. Det är, ja, det är faktiskt helt makalöst. Ja. Bara man gräv fram den bebisen. Ja, som är så lik pappan i serien, fattar du? Som sagt, jag har inte sett ett skit. Mix Megapols morgongäng presenterar Morgonhälsningen. Jaha, fredag är den 19 då. Ja. December och det är snart dopparedagen och allt för det. Vi kör ju även måndag tisdag nu, ska man komma ihåg här. Så att det gör vi. Och dagen före dopparedagen blir det rimstuga med Glenn Hussein bland annat. Ja, uppesitta morgon här. Det blir ju fullt hus. Mm. Och här kommer ju läsa tomten också, Glenn. Mm. Han gör ju det otroligt fint ju. Ja. Med känsla. Vi bara säger innan vi drar igång våra hälsningar. Det kommer väldigt mycket snälla hälsningar till oss också. Vi ska bara säga, vi läser ju kanske inte upp dem på det sättet. Men vi läser dem och vi tar till oss och tackar så jättemycket. Mm. Verkligen. Mm. Caroline Kärtu vill hälsa till sin man Roger Kärtu att han ska ha en bra sista dag på jobbet innan ledigheten. Love you, skriver hon. Ja. Linda Larsson vill skicka en hälsning till sambon Anders som måste gå till jobbet medan jag och vår son kan sova vidare. Jag hoppas du får en bra dag på jobbet. Sen vill jag tacka för att just du är du. Jag och Viggo älskar dig. Puss. Ja. Ja. Ja, det är så underbart. Ja, det är fint. Och sen har vi Jackass Johansson, ska det vara så? Jackass, förmodligen, va? Jack Johansson, men så har han lagt till ett ass. Ja, Jackass. Jackass. Är det, som vill hälsa till mina kära gummigubbar på Kungsbacka Gummi. Med vänlig hälsning, den lille flinten. Han har flint alltså. Det han kallar sig själv då. Mm. Hade varit grymt coolt, menar han på då, om det förmodligen blir en hälsning här då. Ja, och det blev det ju nu. Och tack på förhand, säger Jackass också då. Ja. Yes. Okej. Okay. Cecilia Mäkele hälsar då till sin man Henry Mäkele. Hon skriver, vi firar 5-årig bröllopsdag imorgon. Jag älskar dig och hoppas på många fler bröllopsdagar med dig. Du är en fantastisk man. Oj då. Ja. Fint. Annika Hallgren skriver, till tjejerna som läser LÖK 20Y. Vad är det, Ingmar? Lök 20Y.
på Göteborgs universitet. Kämpa på, ni är supergrymma. Vad kan det vara? Lök, att man läser läran om lök. Är det någon lärarhögskola? Nej, jag har ingen aning här alls. Lök. Vi får googla på det. Lök 2-0 i. Ja, det är lurigt. Ja, men det är inte konstigt om man läser på om lök. För det finns ju så många olika sorter. Ja, och man kan använda den till så mycket. Silverlök stod jag och hackade senast. Gjorde du det? Ja. Så att det är inte konstigt. Nej, precis. Martin Johansson skriver: alla mina goda arbetskamrater på rostskyddet på Vallhamn vill jag hälsa till. Det är på Körn, vet du? Ja, på Körn. Där har varit mycket runt omkring. Rostskyddet på Vallhamn alltså. Martin Johansson hälsar. Då är det du, Peter. Jajamän, Petra Liljedahl vill hälsa till min underbara vän och kollega Cecilia Sörensen som jämt har ett varmt ord att säga i mitt lilla helvete. Hon är ett stort stöd och ett otroligt varmt hjärta har hon också. Du är bara bäst, gumman, hälsa Petra. Mm. Maria Augustsson Karlsson skickar en hälsning till min tappra men vilda pojk Oskar Karlsson som har brutit armen för andra gången, samma ställe. Men nu tar det tyvärr extra lång tid innan det blir bra igen. 8 veckor till med gips. Bye bye jullov och detta vinterns aktiviteter. Men Oskar, vi hittar på någonting annat. Kram från mamma. Mm. 2 gånger om också. Ja. Och så den sista då. Lars Tuppa vill hälsa till alla poliserna på turlag A i Kortedala som snart avslutar sitt nattpass. Sov gott nu, söt rövar. Hälsa Lars Eliasson. Ja, vilken uppsluppen stämning de har där på polisen. Ja, det var väldigt. Ja. Det var det denna fredag. Nästa gång man blir stoppad av en polis så kanske man ska ta upp någonting med sötrövar. Jag tror inte du ska nämna just sötröv. Nej, de brukar vara ganska barska när man blir stannad. Utan det är nog mer internt. Jag blev uppläxad här ute för några månader sedan. Det har jag med blivit, kan jag lugnt säga att jag har. Ja, man känner sig som en barnunge som står där och... Men på nätterna när man kommer, det känns som att de inte har något annat att göra. De hänger efter alla möjliga bilar och så in på parkeringen. Och ibland oss. Ja, och jag hade i och för sig kört lite för fort då, men det var inte sådär jättefort. Men tänk på det, ni kanske har en körstil som påminner om en drogpåverkad. Och då måste du göra bara sitt jobb. Eller som att man precis har gjort en smash and grab cup. Så kan det vara. Ja. Men de gick ju på med, för jag hade ju lånat en BMW där en gång. Då gick de ju på med att, har det gått bra för dig nu eller? Det går bra va? Ja men vadå? Vad menar du? Ja det går bra, med tanke på bilen du kör. Ja det var ju inte snyggt. Nej, det var inte så snyggt. Men det är inte roligt att ni drar upp det precis anslutning till den här hälsningen. Nej det var olyckligt. Det skulle vara positivt. Vi är ju jättenöjda med polisen. Ja det är vi. Ja det är klart vi är. Ja, visst. Så att vi tackar för det och går vidare med tidningsgenomgången alldeles strax istället. Ja. Mix Megapols morgongäng. 7:11. God morgon. God morgon. Hej då. Yes, då ska vi kolla in ett grillinslag från igår. Ska vi provsmaka lite grann här då? Ja, det tycker jag absolut. Ska vi först börja med julskinkan här då? Ja, det gör vi då. Lägger du upp där borta, Johan? Hjälper du till där, Johan, lite grann? Ja, absolut. Så ska vi se om man kombinerar utan att riva halva. Ja. Vi har ju som sagt då julskinkan. Sen har vi även kört lite vildsvins ribs. Som din kompis hade skjutit ihjäl. Ja. Så att de ska vi testa också. Sen till det så har vi gjort lite surkål. Mm. Där vi har smält smör och lite kummin. Ja, det låter jätte... Och en senap till det. Just det är en habanero. Senap, sa du? Habanero-senap. Är den stark då, eller? Ja, den är lite stark, men den är inte, det är inte som en chilisås, utan det är en stark senap. Men den här surkålen här, är det juligt? Brukar man ha surkål på jul, eller är det bara överlag bra till kött? Jag kör det alltid. Jag kör alla typer av kål. På jul. Ja. Mm. Sen surkål funkar ju året om, tycker jag. Du får fråga, det går ju liksom det går ju att hyra er och laga mat till till företag och till fester och allt sånt där, va. Mm. Brukar det bli så att när ni står och grillar att liksom festdeltagarna hellre står och hänger runt er än är där de ska? Ja. Det är alltid ett häng kring grillarna, så blir det. Ja. Och det är kul. Halva grejen ju. Ja. Och kommer folk då med massa tips också då hela tiden? Ja, vi får mycket tips. Det ska de pröva, det har jag gjort många år. Ja, men det är ju sådana här ICA-reklamen som gick för några år sedan när de började prata om grillat kött i butiken där. Och varenda man i butiken hade en egen sanning. Ja, vi brukar få tips på marinader och rubbar och glazer och allt möjligt. Och... Fanns det bestick här eller? För nu är jag jävligt sugen på den här skinkan. Ska vi provsmaka i sändning eller ska vi spela en låt här eller? Jag tog grillad julskinka på grillen på våran balkong idag. Andreas och Johan här ifrån grillmästarna, men ni har ju ett eget företag ni driver ihop där med grilleri. Vad heter det?
JD Grill och Event heter det. Okej. Men den här skinkan måste jag säga var faktiskt otroligt god. Ja, den var jättegod. Den ersätter ju inte liksom vanlig julskinka, men den är ju... Den är ju otroligt god, va? Ja, den är svingod. Mm. Men ni la på en jädrigt stark sena på det så här. Ja, det var den här habaneron. Jag får doppa lite. Nu testar jag vildsvinsrevbenet här då. Jag håller alltså ett revben från ett vildsvin. Just det. Lite läskigt. Är det dyrt att köpa vildsvin? Jag vet inte. Alltså, så vitt man inte fått den på fram i bilen. Så. Nej, jag tror inte det ser farligt ut. Men det är klart att det är bra om man känner någon jägare. Eller så. Det var ju väldigt mycket smak. Det var ju supergott alltså. Ja. Mm. Och det var ju då glazat med, sa du, med äpplemos. Ja. Jaha, det är rubbat först då med våran klassiska rubb som Ingmar är bekant med. Ja, det är det. Sen är det även öl på. Jag har pestat på öl under hela grillningen och så äpplemos sen på slutet då. Och nu är det 14-13, så att det är tävlingsledningen som menar på att det är för spänningen i tävlingen. Ja, och det här innebär ju då att om Peter tar poängen så blir det lika. Mm. Och då blir det lika på andra och tredje plats, så blir det en skiljeomgång då. Ja, direkt efter den vanliga omgången så att säga. Mm. Men det vet man aldrig vad som händer. Jag litar på dig, Linda, att du ropar hem. Jajamän. Dagen. Morgontidningarna hos Mix Megapols morgongäng. Då är det Metro. Ja, varannan man tar inget ansvar alls för att baka och pyssla inför julen. Det visar en undersökning som jämställdhetsminister Åsa Regner pekar ut julen som tiden på året när ojämställdheten är som störst. Alltså? Kvinnorna får dra alltså det största lasset i julfirandet. Nej, är det så verkligen? Så står det här. Jaha. Undersökningsföretaget YouGovs undersökning visar att nästan hälften av alla män, 49%, varken bakar, pepparkakor, lussebullar eller julgodis. Juldekorationer och julpynt gör de inte heller då. Samtidigt svarar 70% av kvinnorna att de bakar egna julkakor eller bullar och mer än hälften gör eget julgodis. Så frågar man här då, varför är det så här just runt julen då? Då svarar hon, vi vet redan att kvinnor gör mer av hushållsarbetet, det man brukar kalla för obetalt arbete i hemmet, så är det även till vardags. Men just runt de stora helgerna kommer det ännu fler moment in och det är ganska höga förväntningar och det ska ofta vara hög kvalitet på matlagningen och då ställs det massa krav. Då får kvinnorna gå in och styra upp där då, så att säga. Och då går männen bort så att säga. Nej, men vi följer våran funktion, för vi är ju runt och säkrar hemmet. Ja, och hemmet är en trygg plats. Så vi är hela tiden kollar så att det är lugnt. Och det är männen som får upp och rota på vindar och i källare och så vidare efter alla stakar och hänga upp och dra sladdar och grejer. Och som får åla sig in under granen igen, för den står ju aldrig rakt. Bära hem granen i med alla ljusen framförallt. Mm. Jag känner inte alls igen mig här, utan jag sätter upp alla ljusstakar och julgranen också för den delen. Det är också vi män som ser till att glöggen inte kokar, för då kokar alkoholen bort. Och det är den viktigaste uppgiften. Ja, vi har telefon. Förlåt, god morgon. God morgon. Hej. Nej, men jag håller helt med Linda där. Det är ju faktiskt kvinnorna. Man ser ju hemma hos oss att hon gör det mesta. Men jag får göra allt annat som ni nämner, Peter och Ingmar här. Att man får jämta grejer ute i vinden. Och man får ju ta hand om barnen när hon ska baka och stöja och grejer. Ja, man är med en springpojke man helt enkelt. Ja, det går ju jämt ut egentligen. Så jag tycker inte att någon ska klaga för mycket på det. Nej. Det var inget klagande, utan det var bara ett konstaterande att julen är då ojämställd. Och det här med att ta hand om barnen, herregud, hur jobbigt kan det vara? Nej, men har man två ungar på 3 och 5 som hela tiden ska vara med och grejer, va? Så då är det klart, då får man ju underhålla dem så att frugan får lugn och ro när hon kan göra sina bockiga lussekatter och bröd och allt och det. Ja visst, men vad är jämställdhet här för dig, Linda då? Vad vill du, hur vill du att det ska vara i detta? Nej, men jag läser ju bara innan. Hon läser bara en artikel. Jo, men jag lever ju alltså i det mest ojämställda förhållandet i världen. Jag gör ju allt det här som står här. Dessutom gör jag det som även ni nämnde. Och drar kablar och springer upp på vindar och grejer. Och... Ja, drar kablar gör jag ju inte. Men jag kopplar ju in granen. Jag tror att det är många kvinnor som kanske tycker detsamma som Linda gör. Ja. Men det är ju så, när Linda står mitt i stöket och så är kanske Thomas är borta. Ja, då har han gått ut i garaget och rivit ner växellådan på en av bilarna. Ja, typ 5 minuter innan gästerna kommer. Det skulle kunna hända faktiskt. Ja. Och så kommer han in med ett oljedrev från växellådan till Linda så här. Ser du? Det ser ganska bra ut efter de här milen. Mm. Och så går han ut och skruvar i det. Ja, herregud. Mm. Ja, men bra. Tack för att du ringde i alla fall. Tack själv. God jul på er. Ja, detsamma. Hej. Ska vi nöja oss där? Jag kan åka på med mer jul, Linda. Eller har du något annat? Jag har ju en grej om ett träbakar. Mm. Ja, jag tar den då. Jag tar den fort här. Har du en miljon som ligger och skvalpar så är det kanske något för dig då. Det är nämligen Anders Örlund. Han håller på med
snidar i trä och så. Han har gjort ett träbadkar i alm. Mm-hmm. Han har kollat så att det funkar. Han har utsatt det för allt vad det ska göra. Så nu är det vattentåligt då. Men som sagt, en mille kostar det här träbadkar. Men vilket fint badkar. Ja, men vad ska man ha det till? Ja, bada i det. Jo, men det verkar vara lite överkurs, va? Jag tycker en mille är dyrt. Han har ju inte fått sålt det heller. Det har han inte, nej. Nej. Okej. Men lycka till med det. Ja. Sen har vi bästa och sämsta julgodiset, har vi återknutit till julen lite grann här. För att det är någon näringsexpert då som har synats storhelgens sötsaker, som du står. Mm. På första plats fikon. Peter, gillar du fikon? Jag äter fikon. Fikon, fast ja. Inte helst. Mindre kaloririka än annat julgodis. Ger dessutom fibrer samt vitaminer och mineraler, bland annat kalcium. Så det är bra att äta fikon. Alltså fikon, det kan ju inte ens se som godis. Det är på första plats. Dadlar på andra plats. Mm. Har vi. Dadlar. Och nummer tre, nötter då. Sen på fjärde plats kommer skumtomtarna. Och de finns ju på redaktionen här nere. Är de inte så onyttiga då, menar du? Det står så här. Stor volym i förhållande till energiinnehållet. Mindre risk att man stoppar i sig stora mängder. Nackdel, absolut inga nyttigheter. Och så vidare. Det är väl det att det är mycket luft i dem då, så det är fyra stycken här igår. Ja. Då ska jag gå ner och ta en sån strax. Slut. Mintkyssar på femte plats, marsipan på sjätte, kola åttonde, nionde plats chokladpraliner och nougat och tionde plats ischoklad. Sen står det om hundar, Peter, du har ju hund. Mm. Vad heter hunden nu igen? Jackie heter hund. Schnauzern, va? Ja. Och julchokladen kan vara dödligt giftig för din hund eller katt, även russin och vindruvor kan ställa till det. Men är den mörka chokladen framförallt som de är, mår dåligt av. Den mörka chokladen innehåller teobromin, ett mycket giftigt ämne för hundar, och de kan alltså, det blir problem med hjärtat och de kan svimma av helt enkelt. Men är det kakaohalten då, den höga kakaohalten eller? Vet inte exakt, men man ska i alla fall inte, absolut inte ge choklad utan hundgodis. Ja, Linda. Jag vänder mig ändå fortfarande mot det här med fikon som godis. Är det någon som äter fikon? Min pappa är, jag är uppvuxen med varje jul så var i fruktfatet så låg det dadlar och fikon då, va? Dadlar, ja. Dadlar. Men och så man kan äta lite grann så här, men det känns ju lite mer som gammelgodis. Mm-hmm. Ja, vi tar något mer på telefonen här bara kort före knorren. Hallå, ja. Ja, hallå, ja. Hej. Det var Lars. Hej, Lars. Hej. Ja, vi pratade om julstök. Ja, ja, visst. Ja. Jag har vänt upp och ner på hela huset här. För det är alltid jag som sköter städningen. Ja, du. Okej. Du känner inte alls igen dig med den här ojämställda julen där kvinnorna gör allt. Nej. Nej. Jag städar och grejar allt inne. Min fru, hon är ute i trädgården. Ja, vad gör hon i trädgården då? Så här års. Nej, inte nu så här års. Nej, men på vår och sommar då håller hon på. Ja. Och du var fullt upp i den här tiden på året då? Ja, hon handlar och... Så att... Nej, men jag tycker det är roligt med att greja och hålla på. Ja, men då är du regeln som bekräftar undantaget, eller vad det heter? Undantaget som bekräftar så, regeln. Ja, just det. Så heter det. Ja. Förlåt. Jag tyckte det lät konstigt. Ja, det gjorde det. Men Lars, bra kämpat och ha en god jul, är du? Ja, detsamma. Och så god jul på er med. Och så är helt underbara att lyssna på morgonen. Jag fattar inte varför inte vi har Mix Megapol i Borås. Över Göteborg. Nej, okej. Du ska få numret till våran direktör. Nej, du får skriva det på önskelistan till tomten. Ja. Det är bra, härligt. Ja, vad snäll du är. Tack ska du ha. Hej då. Sådär, ja, där var det verkligen fullt upp. Ja, det var det tvärtom. Ja, det var det. Knorren ska vinna med, Peter, också. Jajamän. Kommer nu då. Ja, nu? Ja. Okej. Kanadensaren Jordan X. Sarni, det skulle jag läst på bättre. Han bokade en romantisk resa till sig och sin flickvän till Europa och Asien. Hon heter då Elisabeth Gallagher, eller rättare sagt hette Elisabeth Gallagher. Uh-huh. Den här romantiska resan som de hade gått och planerat länge. Hon hade andra planer. Så hon lämnade honom precis innan avresan där. Oj. Och då är det tydligen så att det var lite problem där när man har bokat hennes namn. Han får inte pengarna tillbaka. Uh-huh. Då gjorde han det här snillrika påhittet då, att han efterlyste en ny tjej. Som heter exakt likadant. Och hittade det. Oj. En 23-åring, vet du. Okay. Som heter...
Elizabeth Gallagher. Ja, det var han efterlyste inte för att det skulle bli något romantiskt utan som ett resesällskap bara för att inte gå miste om resan. Men blev det romantik eller vadå? Nej, det framgår inte, men det kan ha blivit, vet du. Mm-hmm. I och med att det var en romantisk resa. Men hur gammal var han då? Han var, ska vi se, han var 67. Nej. Nej, det står inte. Nej, det gör inte. Nej, okej. Men jag kan gå ut på nätet sen och lägga halva min arbetsdag på det. Men det var smart i alla fall. Ja, var det. Och är det Pippi? God morgon. Ja, god morgon. Tack för att du har placerat Sportstrafiken Mixmegapol i Göteborg. Det är fortsatt lugnt och städat på samtliga in- och utförsleder. Har stämt av med Dennis på Trafikverket och han har hämtat i lugnt och tid. Och likadant och Martina på Västtrafik säger likadant. Där fick jag samtal ifrån våra underbara åkare som vi har i staden också. Och imorgon runt lunchtid ska de göra den här manifestationen med sina lastbilar och visa sin... hur dumt är det med de här olika reglerna det gäller det. Så att, nyttja gärna kollektivtrafiken imorgon, ni som ska in och julhandla. Det är bara ett tips, för det kan bli lite halvvarigt på våra in- och utfartsleder imorgon. Det tycker jag är toppen. Vi hörs igen om 15 minuter och tipsar på 150-200. Trafiken med Allum, ett shoppingcenter i Partille. Och... soffresor, skidresor till Hemsedal. Yes, det blir nyheter senaste nytt om en liten stund. Guldtian, det är 10 000 kronors garanti om man låter Peter ställa frågorna. Jajamän, det var ju alltså vinst igår igen. Ja, ja. Tack vare mina superenkla, inte enkla frågor. Det var ju för att förminska henne där. Ja, ja visst, men det är precis. Det kommer en ny omgång i alla fall. Yes. Snart hos morgongäng. Han kan dyka upp när... Mix Megapols morgongäng presenteras av VivoFit, fitnessarmband från Garmin. Alcazar Disco Defenders på Rondo. Och Salma Lax, direkt från havet till butik. We'll be right back.
Mix Megapols morgongäng presenteras av VivoFit fitnessarmband från Garmin, Alcazar Disco Defenders på Rondo och Salma Lax, direkt från havet till butik. Yes, vi håller på att diskutera lite grann här med priser och så vidare. Vi har väl en bag med i guldtia nu, Linda, va? Ja, det är klart att vara. Det är ja. Ju alltså pris... Eller vad säger det? Vinstgaranti heter det. Det är det, ja. Ja, minus chevros då, som Peter hette i tupper. Nej, chevrekorv. Korv var det ju. Chevresalami. Ja. Just det. Så jädra god. Ja, alltså. Där vinner man guldtia, så alltså är den inte med i vägen idag. Men jag säger att den är ganska onyttig också, så det är väl bra att jag har tagit bort den. Ja, du tänker så, ja. Ja, ja, nu kröp det fram i alla fall här, ja. Att det är på det sättet. Klockan är 7:30, en minut över 7. Det blir intressant nu framöver här under programmets gång. Vi ska ju få en vinnare i vår jullåtstävling här så småningom. Mm. Det blir också en vinnare i Vem är detta nu då? Det hettade till lite oväntat på slutet. Gjorde ja, det. Strax efter 8 gör vi ju det. Ja. Det var ju dubbelchansen igår som jag och Peter listade ut att det var Anna Anka, och plötsligt så var jag med i tävlingen igen. Mm. Och sen har vi också besök om en timme av Martin Strömberg som seglar Volvo Ocean Race. Just nu är det lite, han har flugit hem och hälsat på familj och vänner lite över jul här. Seglar man vidare mot Kina sen då i nästa etapp. Och mitt uppe i detta korta uppehåll så väljer han att komma till oss. Ja, det är otroligt. Det är spännande att höra, Linda. Ja, men närmast nu guldtian då, alltså med 10 000 kronor i potten. Yes, och här är nyheterna. Här är de senaste nyheterna för Göteborg. Idag kommer en ny varning om bluffmail. Den här gången är det OKQ8 som varnar för bluffmail i företagets namn. Bedrägarna informerar om ett fel i företagets fakturering och ber om kontouppgifter. På OKQ8 säger man att man aldrig skickar ut mail på det sättet och att det bara är att radera mejlet. En 19-årig kvinna här från Göteborg som var ute på en bevakad permission i Falköping fritogs igår av två maskerade och knivbeväpnade män. De tog med sig kvinnan till en bil och försvann därifrån. En vårdare hotades och bands fast. Hon lyckades senare ta sig loss. Larm efter kvinnan och männen har nu gått ut i Västsverige. Två bilar var sent igår kväll inblandade i en krock i Hjällbo. När föraren av den bil som orsakat olyckan skulle gå ut och prata med den andra bilföraren drogs vindrutan ner och tre skott avlossades, det skriver GP. Sen åkte bilen iväg. Polisen larmades och eftersom man har registreringsnumret på bilen tror man sig snart kunna hitta föraren. Det var det senaste från Aftonbladet. Jag heter Lotta Wall. Det blir mulet väder i Göteborgsområdet även idag då. Det blir uppehåll under morgonen och förmiddagen, men fram på eftermiddagen och kvällen så får vi räkna med att det blir en del regn. Sydvästlig eller västlig måttlig vind, vid kusten frisk vind. Temperaturen den håller sig omkring 5-6 grader och just nu så har vi 6 grader. Jo, så är det morgontrafiken på Mixmegapol, så morgonen så är det nu att det bara tätta på lite grann där ute, men vi har dessbättre inga större olyckor eller incidenter i detta, utan var rädda om er nu och tänk på att det är julen som stundar här, så att vi håller avstånd så vi slipper ligga i gipsvagga som någon annan ska göra på måndag morgon där inne i hos gänget. När det gäller påfarten Kastenhovsmotet med riksväg E20 på väg in mot Göteborg så är det ett träd som hänger lite dumt till där, och det är just nu stadgas det upp utav viltstängslet där. Så att när det väl rasar över vägbanan så får man ta lite vackert här. Så ni kan väl ha lite uppsikt där. Trafikverket vet om problemet och man är ju på väg upp för undsättning där, så att man får undan den här skiten där. Vi hörs igen om 15 minuter och tipsar på 150-200. Trafiken med Allum, ett shoppingcenter i Partille och Soffresor, skidresor till Hemsedal. Ja, och det blir väl en hektisk helg också här nu som står för dörren med ett inferno på stan säkert. Mycket stök. Ja, ni kan tänka mig. Och panikrusning i affärerna. Ja. Har du handlat alla klapparna, Pippi, eller? Det finns lite kvar kanske, så ja. Ja, ja. Mm. Men drar du till något köpcentrum i helgen då, eller hur jobbar du? Jag har ju lite flyttkartonger hemma som jag kan gå igenom och så hittar jag något gammalt som jag kan... Jag gillar inte det där med julklappar egentligen. Det är ju löjligt. Till barnen då, du slår in något gammalt. Absolut, ja. Ja. Det pratar vi om här om dagen, att ibland hittar man julklappar man har glömt att dela ut, så att säga. Så det funkar ju till nästa år då kanske istället. Han frågar Kroner. Ja, just det. Han gav vi bort samma julklapp två gånger. Den här webbholken, fågelholken. Ja, ja. Precis. Men bra, och får vi se hur det går i jullåtarna också, Pippi. Du ligger bra till där tydligen med din jullåt. Det ska presenteras om en stund. Ja, det är så, va? Men det är spännande. Vi på trafikredaktionen som ligger med lite lägre budget än den andra på stationen, så får vi av lite andra dags här, så vi får väl se vad som händer. Ja, du är ändå med och slår trots den här låga budgeten som du jobbar med. Ja, ja. Det är ju bra. Det är roligt. Jag menar att du går och snor Stefan Anderssons låtmaterial.
Ja, det är inte så. Ja, vilken låt är det du nunnar på, Peter, när du sjunger din låt? Vem har gjort det? Den har skrivit själv. Ja. Text och musik, Peter Sandahl. Ja, det är bra. Vi hörs om en stund, Pippi. Ja, och guldtian, ja. Där var det en 10 000 kronors vinnare igår. Och man ringer hit för att spela 031-15-15-15. Plus bägen, Linda är med i dem. Den är vinstgaranti på. Ja, god morgon. Dags för Pete Jew. Vi är där igen. Ja, nu har han panik här igen i kontrollrummet. Hur har vi det? Ja, undrar han vilken det är, vilken klipp. Ja, det kan man, det gör han varje dag. Är det, ja. Är det salsamannen? Det är bröllopslupten idag. Ja, den skickade jag häromdagen. Alltså, den är ju jättekul, den här. Mm-hmm. Det är en som råkar säga lite fel. Varsågoda. Andrew placed the ring on Melissa's hand. Repeat after me. I, Andrew Paul Daniel Engstrom. I'm not putting it on the wrong way. There we go. I, Andrew Paul Daniel Engstrom. I, Andrew Paul Daniel Engstrom. Do take Melissa Renee Warren. Do take Melissa Renee Warren. To be my lawfully wedded wife. To be my lawfully. And pancakey. I've been scared of this all my life. Just give her a second. Okay, folks, I've seen this before. Okay. I, Andrew Paul Daniel. See, man and wife. The court will take a recess. Ja, där hade vi det. Mm. Det var det är ett skratt för länge livet. Det var ett bryt, kan man säga. Jajamän, alla var glada här. Så att, ja, vi spelar ju Jens Hult nu. Vad var det han var med någonstans, Hult? Idol. Var Idol, det Idol? Ja, han var lite gubbkeps och lite långt hår, gullig kille. Ja, det var det, ja. Just det. Förra år ja, precis. Men han har ju skönt raspig röst alltså. Ja, jättefint. Mm. Kanon. Det är Jens Hult och Nysnö heter den här låten och småra inget Mix Megapol 20 minuter i 8. Var ju med i Idol i fjol som sagt, ja. Mm. Jens, ja. Var han. Mm. Har den här lilla knorren på rösten som är skön. Ja, lite raspigt. Yes, har han också. In kommer domaren, halvtidsdomaren. Hej, hallå. Hur är det? Ja, det är härligt, det är fredag idag. Ja. Mm. Är hon ledig redaktörsarna idag eller vad? Ja, hon är på skolavslut i hennes äldsta och enda son Arvid skulle sjunga eller vad det var någonting. Ja, precis. Ja. Vi har 11 idag i kyrkan här, ska vi. Ja, det ska du ha. Ja, jag tänkte hinna till det om det är okej med er. Ja, inga problem. Peter har ju redan åkt för en timme sedan. Ja. Nej, du är härifrån 8:55. Du vill ju gärna hem. Ja, det går undan. Herregud. Ja. Så det blir bra. Men nu är det tävlingsdags ju. Yes. Då kör vi detta. En minut, 10 frågor. Har du vad som krävs för att vinna? Det här är guldtian hos Mix Megapols morgongäng. Då har vi Johanna med idag. God morgon. God morgon, god morgon. Hej. Hej. Oj, förlåt. Var hittar vi dig någonstans? I Kungsbacka. Ja. Ja. Det är kanon. Hörde du igår? Ja, jag hörde. Ja, visst vet du. Vilken grej. Vi satt med att tävla vid sidan om. Men ja, det var svåra frågor. Hon var riktigt duktig. Ja, det var. Hon var en duktig tjej, ja. Mm. Och nu har vi... Vem vill du ha som ställer frågor idag, Johanna? Ingmar får ställa frågor. Alltså jag ska ställa frågor. Mm. Ja, det får du göra. Ja. Då är det en minut, 10 frågor. Svara i ett rappt tempo och så pass då om du inte kan. Så hinner kanske Ingmar gå tillbaka och ställa den frågan igen då om det finns tid kvar. Mm. Det kan ju bli någon sportfråga också, Johanna. Det brukar det vara med här. Ja. Men vi kör då. Ja, det gör vi.
Ingmar redo? Ja. Är den tävlande redo? Jajamän. Minuten börjar om 3, 2, 1. Vad heter Frölundas tränare i SHL? Pass. Från vilket land kommer kakelplattorna på Sydneys operahus? Schweiz. Vem har publikrekordet på Nya Ullevi? Håkan Hellström. Hur högt hoppade Patrik Sjöberg som mest? 2,20. Vilken kung kallades för teaterkungen? Pass. Vad kallas grisens barn? Kult. Vad ungefär motsvarar 20 knop i kilometer i timmen? Ungefär då? Det här borde jag kunna. Pass. Vem simmade från Stockholm till Göteborg i somras? Pass. Vilken mobiltillverkare hade en mobil för som hette GH337? Nokia. Vilken artist hade en hit med Just nu och Sommaren är kort? Pass. Ja, vi går tillbaka. Vad heter Frölundas tränare i SHL? Nej, jag kan inte den. Du kan inte den? Nej, nej. Nej. Jaha. Hur kändes detta, Johanna? Nej, det gick nog inte så bra. Jag har rätt på Ullevi-frågan, det är ju min artist där. Ja, jag menar det, precis. Men du kanske skulle valt Peter istället här. Ja, vill man briljera och dessutom gå härifrån med 10 000, då ska man välja mig. Ja, det är så fall. Ja, men ska jag gå igenom snabbt bara här då? Roger Rönnberg heter ju tränaren i Frölunda, va? Ja, just det. Och kakelplattorna är på operahuset i Sydney, de kommer från Sverige faktiskt. Och sen är det Håkan Hellström och Nya Ullevi, det var ju rätt ju. Ja. Och 2,42 hoppade Patrik Sjöberg som mest. Gustav den tredje, det var teaterkungen kallades han. Kultingar, grisens barn. Och 20 knop, det är strax under 40 km i timmen ungefär där. Jonas Kolting simmade från Stockholm till Göteborg i somras. Och sen var det Eriksson som hade den här mobilen GH337. Så han hade både du och jag, Peter. Jajamän. Förr i världen. Det är en sån liten blå med lucka. Nej, det här var en större apparat. Ja, det var det. Den vägde ungefär som 2 mjölkpaket. Okay. Och Thomas Ledin till sist då. Det var han som hade hittat med Just nu och Sommaren är kort och Det mesta regnar bort. Ja, det var lurigt. Ja, det är stressande att vara med direkt. Ja, var det för svårt, Linda, tycker du? Det tycker jag absolut inte. Många frågor tänkte jag så här, den kan jag, men så kommer man inte på svaret. Nej, precis. Nej. Så att man har ju inte så många sekunder att tänka. Det är ju det som är problemet. Det var inte så dumt det här, Johanna, då. För man kan ju tänka att du kanske har ena benet i julfirandet redan nu, va? Och tänk inte så mycket på frågorna utan mer på vad som kommer framåt och så. Ja, det är ju så. Ja, lite tips från domaren också. Träffar du på Patrik Sjöberg ute på stan, så säg inte 2,20 till honom, för då kan han bli lite sur. Utan han tjatar alltid om 2,42, och det är det man ska säga där. Ja, men det ska jag komma ihåg när jag träffar han. Lägger jag ihop dina svar så blir det 1 + 1, och det blir ju 2. Så ja! Men det är ju skönt att det är fredag också, Johanna, för då har vi vinstgaranti nämligen i tävlingen. Jaha. Ja, det har vi. Trots att du inte nådde upp till 5-poängsnivån då, så får du ändå en delikatessbag ifrån Ridderheims och Falbygden. Oj! Ja. Det var roligt. Minus en skävresalami. Ja, som Peter har ätit upp. Han har eventuellt tagit en sandlåta. Ja, nej, den ligger allt där om de har packat ner det. Jag har inte rört den. Ja. Nej. Men bra, Johanna, häng kvar och god jul på dig. Ja, det är samma. Ha det bra. Tack, tack. Samma. Hej. Det här var dagens omgång av Guldtian hos Mix Megapols morgongäng. Där är vi nu tillbaka och hoppas jag kan säga någonting, Linda. Ja, det kan jag göra. Det är dags för Hans Shimoda från igår. Det är alltså kändiskvaller som det här handlar om. What? Den eviga följetongen Marcus Birro som vi har följt under också toppar och dalar. Ja. Och senaste rapporten så var ju att han har tagit ett break, att han har flyttat till en annan lägenhet nära familjen på Södermalm i Stockholm. Ja. Och att de liksom ska börja försöka, försöka reparera det så gott det går. Och vi träffade honom på filmpremiär här i veckan, och då verkar det som att de har börjat ordna upp det här. De var väldigt, kändes nästan nykära faktiskt. Oj då, oj. Ja, det var ju skönt att höra. Jag läste att han hade stängt ner sitt Twitterkonto, eller vad var det? Ja, han gör ju det med jämna mellanrum, sådana saker i affekt liksom. Jag tror att han har stängt ner sitt Twitterkonto tidigare, jag är nästan säker på det. Okay, och, sen smyger han igång det igen efter några månader. Det stormar ju alltid väldigt mycket kring Birro på sociala medier. Ja, det gör ju det. Jag kan ju gilla det där lite osvenska, även om jag inte gillar det uttrycket riktigt, men det här... impulsiva. Ja. Just det. Mm. Ja, det var Birro. Och på plats nummer 2, Hans.
Jo, då ska jag berätta att Tony Irving, den oerhört charmiga Let's Dance-domaren, har jag lite inside här, att han ska gifta sig, det har han ju berättat lite här och där. De ska alltså bjuda in alla. Okej. Okay. Alla som vill få komma. Tidningar, gäster i stort sett. Och de ska ha afternoon tea och det här sker någon gång i sommar. Jag tycker det är helt fantastiskt. Afternoon tea förstod jag det som att om alla ska komma så kanske de inte kan bjuda på tre rätter från operakällan. Utan då får afternoon tea med lite gulliga bakelser. Ja, precis. Ja, det låter väl trevligt. Han är otroligt charmig tycker jag också. Ja, han är ju det. Han kommer undan med sitt. Han är inte som Alexander Bard som bara är lite arg och elak. Utan han är liksom vack med kärlek på något sätt. Ja då, ja. Och idag toppar du med vad då? Ja, då ska jag toppa med en riktig göteborgare faktiskt. Det är Patrik Sjöberg. Yes. Som har funnit kärleken igen faktiskt. Han skilde sig ju här för ett och ett halvt år sedan. Från mamma till sina barn. Och nu sägs han vara ihop med någon Emily Kjell. Okej. Ja, kommer från Strängnäs. De har sett på golfrestaurangen i Strängnäs faktiskt. Som hennes pappa tydligen driver. Och kuriosa är att samma år som han slog världsrekordet 2.42 på stadion så föddes hon 1987. Jag skulle säga, är det säkert någon ung tjej då, ja? Ja, 27. Ja. Men där har du också hämtat ditt, Linda, i Strängnäs. Ja, min gubbe, ja. Ja, precis. Han är också född 87. Nej, det är han inte. 1887. Men det hade varit gött om man var det. Jaha, sådär, ja, nu laddar vi på för det som komma ska. Och Erik kommer tillbaka med någon typ av statistik alldeles strax. Och resultat. Ja, blir det. Det är Mariah Carey, All I Want For Christmas Is You i Mix Megapols morgongäng. Den här morgonen 19 december och många går väl kanske på ledighet, lite julledigt då, idag till och med. Är det vanligt? Det tror jag är ganska vanligt. Jag har hört mig för lite att det är många som skjuter ut sig som det heter idag. Det tror jag säkert att det är. Men vi kör på måndag tisdag också fram till dopparedagen där. Någon måste ju hålla julstämningen uppe. Just det. Men vi är så mycket lediga annars och det tycker jag passar bra. Ja. Vi ska säga det också att vi har en väldigt fin morgon där den 23. Ja, men det är ju en trevlig morgon vi får. Ja, med rimstuga, Glenn Hussein som läser Tomten och allt detta. Va? Det kommer bli och så... så när man har varit uppe och länsat granen där på morgonen med barnen så kan man slå på radion och så blir det ringsuga och detta fina. På julafton menar du eller va? Ja. Har ni ingen, kommer inte tomten till er i natten till julafton och lägger något under granen? Som barnen kan öppna på morgonen. Men är du inte på fel då? Alltså vi pratar ju 23 här nu. Lilla väl rimstuga dagen innan julafton. Ja. Men vill du jobba på julafton så går det fint. Jag tar tillbaka hela det. Ja, just allt det jag sa där nu tar jag tillbaka. Vi klipper bort det till reprisen. Det ja, Haltids Erik, välkommen in här. Du har skött omröstningen vad gäller jullåtarna ihop med Anna Spolander. Ja, egentligen så är det Anna som skulle varit här då, men eftersom hennes son har skolavslutning och så får jag täcka upp helt enkelt idag. Ja. Och vi vill börja med att tacka alla som har röstat. Fantastiskt många röster har kommit in. Bra jobbat för det. Och vi går direkt på fjärdeplatsen. Vi har 4 stycken bidrag. Oj, ska det vara nödvändigt att redovisa den som kommer sist också? Det gör vi ju i tävlingen Vem är detta? Ja, det gör vi kanske. Ja, ja, det gör vi inte i det här fallet. Jag ångrar mig här faktiskt. Nej, men kör nu på det. Okej, kör det. Så. Ja. Den som har kommit eller då ska vi säga då. Som har kommit sist. Ja, precis. Då är det alltså låten som heter Tomten, vad döljer du? Och det är alltså Linda Fyrebo. Ja! Vad ledsam. Mamma nöjd med. Det är inte fel alltså. Ja, men tänk på hur mycket jullåtar det finns i hela världen. Ja, visst. Som jag brukar säga, en hedrande fjärdeplats. Ja, det precis utanför pallen, men ändå. Ja. Och Linda fick ju då ihop 1156 röster, så det är ju väldigt bra. Ja. Ingmar, som kommer härnäst då, han fick 1192, så det var väldigt jämnt. Oj, Ingmar kommer trea i alla fall. Oj, grattis Ingmar! En hedrande tredjeplats. Ja. Ja. Och Ingmars låt Ekojul heter den då. Sen har vi 2 stycken bidrag. Men säg nu vem som kom först. Tomtemor, det är en av låtarna. Och jag såg frugan kyssa tomten. Det är ju Sandholt som landar i Pipistrellos låt här. Ja, ja, ja. En av dem har fått 3000 röster. Mm-hmm. Blankt. Nej, 3080. Jaha. Och den andra har fått 2724. Så ni förstår, det är nära, det är jämnt. Men säg det nu. Och vinnaren i jullåtstävlingen är... Jag såg frugan kyssa tomten och Peter Sandholt! Ja, men...
Grattis Peter, vad roligt. Nej men visst. Jag vill gratulera. Åh gud, och här kommer det blommor också. Blommor kommer in. Och det var fina blommor. En amaryllis. Ja, jag har fått. Den ser lite vissen ut, du får sen sätta den i vatten på direkten. Men vad fin den var, den buketten. Och vad kul det är. Var det marknadsföringskampanjen med helsida i GP och stolbildstavlor och allt detta, tror du? Hade vunnit ändå. Det hade du gjort kanske. Jag har gjort. Ja, ja. Hade du säkert. Men åker du hem nu med buketten och säger till Susanne, här är så himla härlig. Den här har jag köpt till dig. Ja. Ja. Presentera nu din låt så vi hinner spela en bit på den här före trafik. Här kommer min vinnarlåt. Den heter Jag såg frugan kyssa tomten. Ja. Text och musik och allting. Peter Sandholt, varsågoda. Och på Mix Megapol. Och Mix Megapol och morgon. Inget annat där. SBS Discovery Radio AB. Jamen. Jag såg frugan kyssa tomten idag. Det hemska är att han var inte jag. Det var inte han, det var inte. Hur kan hon inte sett? Han var snygg med läcker häck. Den hyda nissen fann hon hos ett stöddigt rugbylag. Och nu är mamma röd om kinden sin. Hon fnittrar och i knäna är så svag. Det här blir en pissig jul. Känns inte hundra kul. Snubben frugan kysste var ej. Det här med dig och tomter, alltså jag fattar ingenting. Oh, förlåt, jag såg faktiskt inte att det inte var du. Det här med hyrtomter, det är nog sista gången, alltså det känns inte bra. Men han är ju den bästa tomte vi har haft. Men nu det här med att du ska sitta i tomtens knä, vad är grejen där? Men älskling, tomten har ju så gamla ögon. Jag måste hjälpa honom att läsa på paketen. Han är 22. Gå nu och plocka fram lite knäck och ischoklad så följer jag tomten menar jag till dörren. Jag såg frugan kyssa tomten idag. Det hemska är att han var inte jag. Det här blir en pissig jul. Känns inte hundra kul. Snubben frugan kysste var ej jag. Det här blir en pissig jul. Känns inte hundra kul. För tomten det var inte jag. Pappa. Då lilla gumman. Tomten sa att jag och mamma fick åka med hans Porsche någon dag. Kul va? Där hade vi vinnarbidraget då i vår jullåtstävling. Nytta med nöje varnar alltså för hyrtomtar. Du hörde hur nära du var Pippi, det var bara några hundra röster som skiljer där. Ja, det visar lite grann om våra lyssnare också, många som är tondöva och kan rösta på den här skitlåten. Nej, det var bra jobbat Pippi, du gav honom en match i alla fall, gjorde du? Ja, det var roligt. Jag vill framförallt då på en andra plats här, man får lov att säga lite tack till alla berörda som var med och jobbade fram den här låten och som jag fick bidra. Men en andra plats är jag kommer ta det här nästa år Peter. Ja, det sackar går ju så att, ja. Ja, nu tar vi trafiken. Tack för det då, en uppdatering i Göteborgstrafiken. Mixmänga på Göteborg, då står på E20 på väg in mot Göteborg under Röd och Orm här. Och då knökade på lite grann här, men det rullar ändå i 20 km i timman här, så att det är väl lugnt att ställa. Och för övrigt i Göteborgstrafiken har jag inga större störningar att rapportera denna morgon, utan håll i grejerna och håll avstånd så får vi inga större incidenter, utan vi kan njuta av den kommande helgen. Vi hörs igen om 15 minuter och tipsar på 150-200. Trafiken med Allum, ett shoppingcenter i Partille och Soffresor, skidresor till Hemsedal. Jaha, om en stund kommer det direkt avgörande här momentet i Vem är detta nu då? Peter kan alltså utjämna om han tar poängen av så att det blir lika, och då blir det en skiljeomgång direkt efteråt, för vi måste ha fram en förlorare idag, för på måndag ska någon gipsas. Och jag är ju inne i ett stim nu, Ingmar. Ja, det kom en dubbelchans här i plötsligt igår, gjorde det. Ja, som det förstörde allt. Mix Megapols morgongäng presenteras av VivoFit fitnessarmband från Garmin, Alcazar Disco Defenders på Rondo och Salma Lax, direkt från havet till butik.
Mix Megapols morgongäng presenteras av Vivo Fit fitnessarmband från Garmin, Alcazar Disco Defenders på Rondo och Salma Lax, direkt från havet till butik. Och som sagt, en tuff helg nu framöver. Blir det? Ja, du tänker på all julstök. Ja, många är ute i sista sekunden också. Ja. Jag måste själv ut med den sista. Stressigt. Med rycket. Jag vill varna för Nordstans parkeringshus de här dagarna. Speciellt när man ska hem. Mm. Då brukar det ju sådana här dagar vara kaos. Alltså att man åker ju runt ner där. Ja. Det brukar ju vara stopp hela vägen ner. Visst, ja. Kan det vara. Så att det vore i läge kanske att ta en annan grej att åka på. Mm. En annan grej, ja. Eller ja. Mm. Typ en spårvagn. Ja, men typ, ja. Eller en långbord. Ja. Nu tar vi nyheter och sen blir det Vem är detta nu då, men det är otroligt rafflande. Jag är lite nervös faktiskt, Peter, är jag. Men alltså, jag ligger ju efter. Jag, jo, det vet jag. Saknar ju en poäng för att vara på din poäng. Så att, Men är det någon man inte vill ha precis efter sig, då är det du faktiskt. Ja, tar du en poäng idag så är det farligt. Ja. Här är de senaste nyheterna för Göteborg. Två bilar var sent igår kväll inblandade i en krock i Hjällbo. När föraren av den bil som orsakat olyckan skulle gå ut och prata med den andra bilföraren drogs vindrutan ner och 3 skott avlossades. Det här skriver GP. Sen åkte bilen iväg. Polisen larmades och eftersom man har registreringsnumret på bilen tror man sig snart kunna hitta föraren. En 19-årig kvinna från Göteborg som var ute på en bevakad permission i Falköping fritogs igår av 2 maskerade och knivbeväpnade män. De tog med sig kvinnan till en bil och försvann därifrån. En vårdare hotades och bands fast. Hon lyckades senare ta sig loss. Larm efter kvinnan och männen har nu gått ut i Västsverige. Idag kommer en ny varning om bluffmail. Den här gången är det OKQ8 som varnar för bluffmail i företagets namn. Bedragarna informerar om ett fel i företagets fakturering och ber om kontouppgifter. På OKQ8 säger man att man aldrig skickar ut mail på det här sättet och att det bara är att radera mejlet. Det var det senaste från Aftonbladet. Jag heter Lotta Wall. Det är sport och vi börjar med ishockey där Sverige spelade sin första match igår i Tjeckien i Prag mot just Tjeckien i Channel One Cup och låg under med 0-3 men vann den med 6-4 där. Mm. Så det var ju bra gjort. Otroligt är det. Det var riktigt fint. Vi har också svenska herrlandslaget i fotboll som aldrig någonsin har varit sämre rankat än nu då. Det kommer en ny ranking från FIFA igår på 44:e plats ser vi just nu. Det är ju inte bra. Det är riktigt pissigt alltså. Så kan man uttrycka det också. Ja. Så, men det är bara som du sa tidigare i morse, Peter. Det finns bara en väg och det är uppåt så att säga. The only way is up. Ja. Så är det massa. Det är alpina världskuppen vid 12. Super G från Italien idag på tvn. Och det är världskuppen i skidskytte i Slovenien. Herrarna sprint 14 och 15 börjar den sändningen på SVT. Och sen är det, tror jag, sista dagen att rösta i Gärningpriset också. Vi har en Göteborgstjej som är med där. Och hennes lag, nämligen Anna Kjellberg. Hallå Anna, god morgon. God morgon, god morgon. Hej. Och du vann ju VM i matchracing i Cork, Irland här tidigare i år. Ja, det är segling vi snackar om. Ja, det är segling, segling, precis, ja. Precis, matchracing. Yes, och då är det sista dagen att rösta, för du är ju liksom vår Göteborgsrepresentant här, du och ditt lag, Anna. Ja, men det känns jättebra att ni ringer, tack. Vi behöver liksom mobilisera göteborgarna här lite för att dra in lite röster i våran hyfsat okända sport. Men ja, vi hade ett superår och jag är jätteglad för den här nomineringen. Det känns skithäftigt. Ja. Hur gör man när man röstar eller eller för det här? Ja, alltså enklast nu för tiden tror jag är bara googla Gärringpriset så kommer man nog rätt. Mm. Det är väl det snabbaste sättet att säga. Just det. Och vi ska bara säga det att precis när du vann det här VM-guldet, hur gammal var din bebis då så att säga, Anna? Ja, då var Vera 5 veckor. 5 veckor. Ja, och det är ju lite därför också. Alltså VM-guldet i sig är ju skithäftigt och det har vi kämpat för hur många år som helst. Men det är lite den här grejen som har gjort att vi är nominerade också. Och nu kan jag känna lite, typ nu i morse, jag känner mig som ett ursketet äpple och jag har inte direkt varit på träningsläger de senaste veckorna utan jag är bara en vanlig mamma. Så jo, men nu jag menar ni, alltså efter man har fött barn så brukar man ju vara ur fas med allt så att säga, speciellt kroppsligt i ganska många månader efteråt. Ja. Ja, jag vet inte. Jag blev en typ av super Anna, supermamma där några
några månader bara för att jag visste att jag hade den här planen och ville prestera. Och det gick bra och tjejerna var grymma och de hade tränat utan mig. Och, så att, ja, vi fick bara till allting på... Ja, det var häftigt. Ja, verkligen. Wow. Och det gick skytteltrafik med nappflaskor fram och tillbaka där från båten också. jag kunde allting om bröstpumpar innan. Ja, precis. Ja, men då googlar vi på Jerringpriset och röstar på Anna Kjellberg och hennes team. Ja, supersnöll. Kanon. Tack. Lycka till. Hej då. Tack. Ja. Hej då. Och så får vi inte glömma av bara handbollssemifinalen ikväll heller mot Norge. Det blir The Nordic Battle här 8:30 ikväll. Ja, det är ju fredagsmyset. Ja, det är det verkligen. Ja. På fyran ikväll. Vädret presenteras av... Det blir muligt väder i Göteborg idag. Uppehåll under morgonen och förmiddagen, men framåt eftermiddagen kvällen så blir det en del regn. Sydvästlig eller västlig måttlig vind vid kusten, frisk vind. Och temperaturen idag den håller sig runt 5-6 grader. Just nu så visar termometern 7+. Ja, fortsatt lugnt och städat på våra in- och utfartsleder denna underbara morgon. Det är lite regn i luften så gör ju att våra vägbanor får en skvätt utav detta också naturligtvis. Så vi håller avstånd och är goda mot varandra. Och det känns som det är lite lugnare i trafikmässigt. I alla fall denna timman som går in här nu. Men det kan nog öka på och pressa på lite grann här senare. Så att ni får ta det vackert där ute. Och framförallt runt omkring skolan när barnen ska gå på ledighet. Och de är upprymda och gärna. Så att vi inte får någon incident när det gäller de här underbara liverna. Vi hörs igen om 15 minuter och tipsar på 150-200. Trafiken med Allum, ett shoppingcenter i Partille. Och soffresor, skidresor till Hemsedal. Mix Megapols morgongäng. Som folk är mest. Men antingen är jag sne i hela kroppen i ryggen. Jag sitter mest bara med en skinka i, om man säger. Den andra hänger i luften. Ja, de andra var ju fel på. Nu är det... Och en skinka i luften dessutom, så det är katastrof detta. Hänger en skinka i luften. Dags för ännu en timma med Ingmar, Peter och Linda. Ja, här är full fart idag. Ja, vi är helt slut redan. Ja, det är ett späckat schema. Vi har ju alltså utsett Peters jullåt till vinnare idag. Nej, ja, inte ni, utan det är ju folket där ute. Svenska folket som har röstat fram. Så den bästa och den gladaste låten. Ja, det är en lång varning för hyrtomtar mot hyr. Erik, nu måste du uppdatera. Vad är grejen nu med Vem är detta nu då? Det dök upp en dubbelchans igår. Det stod 14-11 mellan Sandholt och mig. Nu står det 14-13. Och vad händer nu om Peter tar poäng idag? Ja, precis. Då hamnar ju Ingmar och Peter på lika. Båda har 14 poäng och Linda har ju 15, så då har ju hon vunnit liksom. Men det är inte viktigt vem som vinner, utan det viktiga är vem som kommer sist i den här tävlingen. För den som kommer sist blir på måndag gipsad i hela överkroppen. Då ena armen ska sticka rakt upp så att man liksom räcker upp handen. Ja. Och den andra ska hänga i en lite otrevlig vinkel så här, va? Ja, ja. Mm. Men om det nu är 14 lika, vad händer då? Då blir det skiljeomgång idag. Då kommer vi spela en låt och sen så kör vi Vem är detta nu? Och blir det lika även där så kör vi en låt och fortsätter med Vem är detta nu? Så vi kan hålla på egentligen hela helgen med det. Vadå? Tills vi har något som skiljer er två. Men har du många som helst på lager där? Eller? Nej, men då får jag problem helt enkelt. Men vi tar det då när det väl kommer. Mm-hmm. Eller för att citera Ingmar igår efter programmet. Där det var en ruskigt och väldigt jobbig tystnad runt vårat bord. Morgänget till Ingmar till slut tittar upp. Helt svart i blicken säger, du måste lägga dig Peter. Du måste lägga dig. Ja. Jag kan inte vara gipsad. Nej. Men sen ångrar ju du dig. Man kan ju inte ha det på sitt samvete. Liksom, att man inte har vunnit på nej, för jag sätt. Erbjöd ju att Ingmar skulle få reda på, för det, och det har aldrig hänt förut, det ska vara helt ärlig med. Nej. Få reda på rätt svar innan. Men Ingmar är ju så mycket tävlingsmänniska så han vill inte fuska. Nej, men man kan ju inte titta dig i ögonen efter det. Nej, det måste vara rent spel hela vägen. Då skulle jag haft en hake på dig resten av livet. Det blir nog en av de mest spännande omgångarna i Vem är detta nu då? Historia tror jag. För det är så mycket som står på spel. Ja, det är det. Och det gäller inte att ropa bort sig, Peter. Och vill också säga det, du som lyssnar på programmet. Skulle jag och Peter råka gå och gå förbi Ingmar så att Ingmar hamnar sist, då skulle du inte vilja byta plats med mig. Så att det kommer inte bli en bra stämning här inne. Men håll i hatten nu, för nu är det snart dags här. Det kommer ju mycket så här mejl att det är uppgjort och så vidare, men det kan vi alltså svära på att det inte är. Absolut inte. Ja, och sen har vi fått påstryckning också från Eddie Bengtsson, så tyckte vi skulle ge 3 poäng den här gången så att Peter har chans att gå om och gå upp i ledningen och sådana här grejer. Så att väldigt många involverade i detta. Macka ska han inte få. Nej. Nu är det alltså den här avgörande omgången alldeles strax då i Mix Megapol. Jag gillar dig, Eddie. Och då kollar vi in hur det såg ut i Vem är detta nu då igår. Är det bra?
Ja, allt är jättebra. Linda! Nej. Ja, nu gissar jag på Tina Nordström. Peter! Ja, men hon är, får låta Linda gissa först. Ja, Tina. Är det det? Är det Tina Nordström? Nej. Det är det. Då är det jag då. Anna Anka. Ja! Ja! Vad är det rätt? Ja! Ja! Sluta! Jag lever! Ja, men herregud, det kan inte vara sant detta. Aj, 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 Ingmar. Aj, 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 säger jag för din skull. Ja, men det här var roligt. God morgon! God morgon. Ja, vi har ju alltså någon typ av någon fördröjning till dig här, Anna. Men är det Anna Anka på riktigt alltså, ja, ifrån USA här då? Ja, det är det. Ja. Det är ju helt otroligt. Du befinner dig i Los Angeles nu då? Ja, i Los Angeles. Klockan är 11 på kvällen, så jag ligger här och väntar att jag ska gå och lägga mig. Ja. Har du börjat med julstöket? Ja, fullt upp. Vi har dekorerat hela huset, fullt med lampor, du vet, amerikanska stilen. Ja, ja. Så det är jättemysigt. Och sen har vi julgran och allt det där hemma som man gör på insidan. Men hur varmt är det på utsidan så att säga? Det måste väl vara en 25 grader eller någonting i Los Angeles här års? Nej, faktiskt inte. Vi har haft regn och det har varit rätt kyligt. Ja. Det är ovanligt. Så vi är tacksamma för det, för vi behöver ju regnet här. Ja. Så det känns lite extra som jul detta året. Du, har du någon gång köpt, eller känner du någon som har köpt en sån här maskin som kommer och mal ner isblock och sprutar snö över hela gräsmattan? Ja, det gör vi till barnen så de kan åka pulka. Ja, det gör det. Ja, det är och hur länge ligger det så att de kan åka på det? Ligger det 2 timmar? Det beror på vilken avancerad maskin de tar och tekniken de använder. Men man kan ha det flera timmar beroende på vad man vill betala. Ja, allt går i Los Angeles. Ja, pengarna finns. Ja. Anna, vi känner ju dig då från Svenska Hollywoodfruar. Men vad gör du nu för tiden? Ja, vad gör jag nu? Jag jobbar faktiskt på ett projekt som är jättehemligt. Ja. Men som jag har lagt ner hela min själ på. Så det har tagit rätt lång tid för mig att sätta ihop det här projektet. Men det är någonting som jag har kommit på själv som jag vill göra. Och går enligt tidsplanerna så ska det bli en lansering i Sverige till sommaren. Ja, det är Band-Aid. Do they know it's Christmas? I Mix Megapols morgongäng. Denna morgon, det är fredag och 19 december. Och Mats är så sugen på att höra detta så du sitter kvar i studion. Ja, jag sitter kvar här och det är ett spännande skådespel även bakom kulisserna där det debatteras om det finns pakter och om Linda ska lägga sig eller om... Du måste ropa om du kan, Linda. Men självklart, jag vill ju bara briljera med hur grym jag är, så så ropar jag ju. Ni har ingen sån här Robinson-pakt, du och Peter, nu då? Absolut, alltså, jag har gått ihop inte. Eller Paradise Hotel-pakt. Ja, menar det. Nej. Just det. Du är så orolig, Ingmar. Ja. Du är en sån fruktansvärd tävlingsmänniska. Det måste vara jobbigt att vara du. Det är jobbigt. Ja. Det är fruktansvärt. Jag ser ju mig å andra sidan redan i gips, så jag känner mig så lugn och har en sån harmoni i kroppen. Så ja, men du har ju fått ett andra liv i detta. Ja, det har jag fått. Ja. Och du provocerade lite Ingmar innan så att han ska hamna i gungning här. Men han är ju så lätt provocerad just nu. Man kan göra vad som helst med honom. Alltså. Han är ju rakig. Du kan inte vila. Nej, kör du. Kör. Mix Megapols morgongäng presenterar. Vem är detta nu då? Ja, vem är detta nu? Det blir spännande. Nu kör vi och god morgon. God morgon. Hej. Hur är det? Hej. Det är bra. Hur är det själva? Det är bara bra. Toppen. Vad gör du? Jag ligger fortfarande i sängen. Ja. Okej. Okay. Är du skådis? Nej. Nej, okej. Okay. Jobbar du med TV då? Nej. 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 Och sångerska är du då kanske? Ja. Du är sångerska och ligger fortfarande i sängen. Är du blond? Typ. Är du ute på någon julturné nu och sjunger? Ja. Det är du. Okej. Blond, ute på julturné, okej. Okay. Har du varit här hos oss i studion någon gång? Nej, det har jag inte. Det har du inte, men du är baserad i Stockholm. Ja. Har du varit med i Melodifestivalen? Ja. När var du med senast?
Sist. Var du med sist nu senast? Åh, okay. Herregud. Ja, det var det. Blond, okay. Blond. Och vilken ålder är du ungefär? 32 blond, ja. Men vi får nästan höra dig prata lite mer. Vad har du för planer för idag? Ja, jag tänkte kliva upp och klä på mig. Åka vidare till Sandviken. Du ska på Sandviken. Julturnén gå vidare då till Sandviken. Mm-hmm. Ja. Är du ifrån Stockholm? Ja. Du är stockholmska. Okej. Vilken plats kom du på Melodifestivalen? Andra platsen. Vad kommer du på andra platsen? Herregud, jag minns inte ens vem som vann nu senast. Jag får nästan googla här. Vad var det som analys som vann? Nej, ja, menar jag. Ace Wilder. Ja. Ja! Oj, oj, oj. Linda, jag ska köpa en flaska champagne till dig här nu. Göra, ja. Men alltså, jag följer ju dig på Instagram här och jag... är du verkligen blond? Ja, men det får man väl säga att du är till blonda hållet. Ska du liksom lägga in en protest nu? Ja, det gör jag. Här och nu. Så du kan inte räkna in detta. Nej. Jag var så spänd så jag kom inte på Ace Wilder, vet du, som var tvåa i Melodifestivalen. Alltså, nej, men jag ville att du skulle vinna Ace. Jag tyckte du var grym. Ja, det var du verkligen. Det tyckte alla. Ja, det var vi nog rörande överens om. Ja. Men hur var det med röstningen? Det var ju ingenting som skilde däremellan, va? Eller hur var det? Det var 2 poäng. Ja, det är ju 2. Ingenting. Ja, det är ju ingenting. Nej. Ja. Men vad gör du? Är du på turné nu då? Ja, jag är ute med julgalan och turnerar. Yes. Och har skjutit. Men, och sen har vi sett, vad var det du var med? Var det fotbollsgalan du var med och körde en ny låt också, va? Ja, precis. Ja. Och är det nya grejer på gång med dig under 2015 eller vad händer? Ja, det är jag ska släppa en EP. Mm. Kanske en ny singel, ja. Vi får se. Så att, det är saker som händer. Ja, och hur firar du jul nu då? Hemma med familjen. Ja. Men det är skönt att vara artist, för vi märker att du ligger kvar i sängen. Och är det så man har det som artist eller? Alltså jag har typ sovit 3 timmar. Vi ska iväg 9:00. Ja, just det. Ja, du är... Det var en riktigt dum fråga. Det var en lite mindre glamoröst. Ja. Jo, men alltså det... Ja. Nej, det var ju pannkaka. Men Ace, ha en riktigt god jul. Och vila upp detsamma. Dig. Tack för att du var med. Tack. Nej, tack. Hej då. Linda, vilken typ av champagne vill du ha? Ska det vara Moët? Eller ska det vara, vad heter den här... Det spelar ingen roll, men jag dricker ju knappt champagne. Vad vill du ha då? En flaska öl? En flaska öl? Det blir jättebra. Ta någon god öl. Ja, det tar vi då. Det är skönt att se dig vara tillbaka igen, Ingmar. För mitt under tävlingen här så såg man bara ögonvitorna på Ingmar. Men det var helt otroligt. Jag var helt blockerad. Andra plats i Melodifestivalen. Det var helt svart, vet du, i hjärnan. Åh, herregud. Oj, vilken omgång det blev. Ja, det blev svettigt. Ja, och roligt med gips på Sandholt på måndag också, ja, då. Alltså, blir det jag som ska ha gips? Ja. Gipsar överkropp Sandholt, blir det där borta. Det ska bli så skoj, så. God morgon. Eller inte. Dags för Pete Jew! Ja, vi ska få bevittna en vigsel där brudgummen i sin tur är väldigt nervös och ger uttryck för detta. Och när han ska då säga efter prästen så blir det lite fel. Men det blir en glad tillställning, kan man lugnt säga. Varsågoda. Andrew placed the ring on Melissa's hand. Repeat after me. I, Andrew Paul Daniel Engstrom. I'm not putting it on the wrong way. There we go. I, Andrew Paul Daniel Engstrom. I, Andrew Paul Daniel Engstrom. Do take Melissa Renee Warren. Do take Melissa Renee Warren. To be my lawfully wedded wife. To be my lawfully. And pancakey. I've been scared of this all my life. Do
Just give her a second. It's okay, folks. I've seen this before. Okay. I, Andrew Paul See, man and wife. The court will take a recess. Fan, sköna, han lägger upp sådana bilder på en dag. Ja. Hej kära vänner och välkomna till Pitjubb efter klippet alltså. Så att, har du tips så får du gärna skicka dem till mig. Till, vad är det? Nej, det var Sjöbergs bild på nätet och skrattade åt mig. Den ligger här. Ja. Han är ett kalsonggrepp utan dess like som vi ser här. Ett gigantiskt kalsonggrepp är det. Så, ja, ni har zoomat in. Ja, ni ser ju det. Ja, just det. Okej. Vad sa du Peter att det var... Det skulle vi kunna ha som straff någon gång i med detta nu då. Kalsonggreppet, ja. Gäller att inte du förlorar bara. Ja, ja, är det Bengt som kommer hit och drar kalsonggreppet? Ja, fy fasen, det var hemskt. Det var någon. Ja. Ursäkta. Ja, oh, herregud. Det ballar ur här idag helt. Ja, herregud. Förlåt. Det var liksom... Det var Celine Dion och Feliz Navidad hos morgonen. Inget Mix Megapol. Ursäkta. Vi fick ett bryt här bakom kulisserna. Oj, det kan man få ibland. Ja. Det är Patrik Sjöberg som har lagt ut en bild alltså. Ja. På Instagram, ett kalsonggrepp utan dess lika. Alltså, då kom vi på att nästa gång det är med detta nu då, någon förlorar, så kanske är det Bengt som kan komma hit och göra kalsonggreppet på den förlorade. Precis. Mm. Som straff. Oj, jag fick bara en sinnebild där. Ja, Pippi, du hörde i kalabalik här idag. Ja, det är ju inte bra. Alltså, ni får skäppa till lite grann. Ja, jag vet. Det är uppsträckning nu. Nu ska vi prata om Volvo Ocean Race om en stund. Då blir ni med på allvar här. Yes. Ja, det är roligt. Ja. Då får vi lite fik emellan här. Och tack för alla samtal till 150-200. Fick vi annat från Erik här det sista. Och det gäller då 45-man på väg in mot Göteborg. I höjd med gasklockan och riktning Götatunneln då. I mittfil är det en lastbil olyckligtvis. Som har fått stopp där, så där får ni ta det lugnt och städat. Martina hälsar också ifrån kollektivtrafiken att både bussar och spårvagnar flyter på bra. Och tänk gärna på att nyttja det här med kollektivtrafik i helgen då. Då våra underbara lastbilschaufförer och chaufförer i staden kommer göra sin manifestation. Och antagligen ställa till lite grann med lite trångt där. Och det gör de ju för en god gärning. Så tummen upp för det. Vi hörs igen om 15 minuter och tipsar på 150-200. Ja. Och alldeles strax får vi alltså besök av den enda svensken som är med och seglar runt jorden i Volvo Ocean Race ju. Martin Strömberg här. Det blir otroligt spännande att höra. Och han väljer att komma till oss. Mix Megapols morgongäng presenteras av Vivo Fit fitnessarmband från Garmin. Alcazar Disco Defenders på Rondo. Och Salma Lax direkt från havet till butik.
Mix Megapols morgongäng presenteras av Vivo Fit fitnessarmband från Garmin, Alcazar Disco Defenders på Rondo och Salma Lax direkt från havet till butik. Kan man skriva att han seglar eller är på? Ja, är på eller seglar. Hallå, hallå. God morgon. Välkommen tillbaka. Vi har varit ner och hälsat på Martin Strömberg då, som ser oförtjänt fräsch ut för att säga efter de här äventyren på haven. Ja, jag vet ju inte hur han ser ut annars, men ja, han såg fräsch ut. Han såg ju pigg ut, tycker du inte det? Ja, visst. Han såg välmående ut. Ja, så det är ju skönt att se det. Mm. Jo, det blir Volvo Ocean Race och havskappsegling och så vidare här då, i detta svep om en liten stund, hade vi tänkt. Och karaoke-tomten också laddar vi för. Klockan är 8:30, en minut över 8:30. Till och med, det ljusnar något och vi tittade på rapporten framöver här på måndag. Ser det ut att kunna bli snö och 4 minusgrader här. Var det inte så, Linda? Ja, det ser ju jättebra ut. Men sen så på tisdagen där igen då, så är det ju på plussidan. Det är det kanske. Och lite regn. Ja, just det. Men om det kunde bli lite vitt bara till jul så hade det varit trevligt. Ja, lite frost. Vi är ju inte där ännu heller, så att allt kan hända. Här är de senaste nyheterna för Göteborg. Två bilar var sent igår kväll inblandade i en krock i Hjällbo. När föraren av den bil som orsakat olyckan skulle gå ut och prata med den andra bilföraren drogs vindrutan ner och 3 skott avlossades. Det här skriver GP. Sen åkte bilen iväg. Polisen larmades och eftersom man har registreringsnumret på bilen tror man sig snart kunna hitta föraren. En 19-årig kvinna från Göteborg som var ute på en bevakad permission i Falköping fritogs igår av 2 maskerade och knivbeväpnade män. De tog med sig kvinnan till en bil och försvann därifrån. En vårdare hotades och bands fast. Hon lyckades senare ta sig loss. Larm efter kvinnan och männen har nu gått ut i Västsverige. Idag kommer en ny varning om bluffmail. Den här gången är det OKQ8 som varnar för bluffmail i företagets namn. Bedragarna informerar om ett fel i företagets fakturering och ber om kontouppgifter. På OKQ8 säger man att man aldrig skickar ut mail på det här sättet och att det bara är att radera mejlet. Det var det senaste från Aftonbladet. Jag heter Lotta Wall. Det är mulet väder i Göteborgsområdet idag. Till en början uppehåll då under morgonen och förmiddagen. Men fram på eftermiddagen, kvällen, så får vi räkna med en del regn. Sydvästlig eller västlig måttlig vind, vid kusten frisk vind. Temperaturen håller sig runt 5-6 grader och just nu så visar termometern 7 plus. Jo, så har vi uppdatering i spårstrafiken, Mixmegapolen, morgon, och det är fortsatt en hel del bilar där ute och vi har lite incidenter att tala om. Vi har en stillastående lastbil när det kommer 45an och ska mot gasklockan, och det berör naturligtvis trafiken som kommer från Röd Orm också. Där har vi en lastbil stående i mittkörfältet där precis innan trafikljusen vid gasklockan. Och vi har även en incident i E6an norrut när den går av gårdavfarten, och då har vi en lastbil, personbil, och enligt det senaste samtalet jag fick här så var det människor som var ute och gick i vägbanan där, så där får man ta det extra försiktigt. Lugnt och städat också. Hälsa Martina är från kollektivtrafiken i staden, så vi hörs igen om 15 minuter och tipsar på 150-200. Trafiken med Allum, ett shoppingcenter i Partille, och Soffresor, skidresor till Hemsedal. Och hörde man ett dån igår vid 11-tiden och såg också då kanske ett lågt flygande flygplan, så kan jag meddela att det var ett Hercules-flygplan som var med i en militärövning. Det här planet hör hemma då på F7 i Såtenäs utanför Lidköping och deltog i en rutinövning på västkusten. Och på grund av att det rådande vädret igår så flög de i underkant av molnen från Vinga in längs Göteborgs hamn och Göta älv och passerade då på 300 meters höjd. Oj, och det är den lägsta generella höjden som är tillåtet i tätbebyggt område. Mm. Och det här planet, för jag förstår, är ett ganska stort plan och uppfattades ju kanske som det lite läskigt nästan då. Ja, det har jag flugit några gånger med. Och så flög det liksom längs Göta älv.
hade vi i lumpen här. Och du har nästan hoppat fallskärm också. Ja, men det blev aldrig av nu. Nej. Nej, för det var för dåligt väder. Ja. Så det var nog tur det. Var du uppe två gånger? Ja, eller? Ja, tre. Jag tror det. Och fick vända ner ja, igen. Ja, precis. Så det. Men så man inte, okay. Så vet man vad det var i alla fall. Ja, nu ska vi göra så att vi spelar en låt. Sen ska vi prata om Volvo Ocean Race. Den enda svensken här, nämligen Martin Strömberg, ombord på Dongfeng, kinesiska båten. Mm. Ja, det är superspännande. Han får ju berätta om de här etapperna som de... Två etapper är det, va? Som de har genomfört. Ja, precis. Ja. Ja, exakt. Jag har en miljard frågor där borta. Ja, det kan jag tänka mig. Jag har tre. God morgon. God morgon. Och vi kollar då in ifrån igår när vi snackade med Hans Shimoda. Den eviga följetongen Marcus Birro som vi har följt under också toppar och dalar. Ja. Och senaste rapporten så var ju att han har tagit ett break, att han har flyttat till en annan lägenhet nära familjen på Södermalm i Stockholm. Ja. Och att de liksom ska börja försöka reparera det så gott det går. Och vi träffade honom på filmpremiär här i veckan och då verkar det som att de har börjat ordna upp det här. De var väldigt, kändes nästan nykära faktiskt. Oj då. Oj. Ja, det var ju skönt att höra. Jag läste ju att han hade stängt ner sitt Twitterkonto, eller vad var det? Ja, han gör ju det med jämna mellanrum, sådana saker i affekt. Liksom. Jag tror att han har stängt ner sitt Twitterkonto tidigare, jag är nästan säker på det. Okay, och, sen smyger han igång det igen efter några månader. Ja, det stormar ju alltid väldigt mycket kring Birro på sociala medier. Ja, det gör ju det. Men jag kan ju gilla det där lite osvenska, även om jag inte gillar det uttrycket riktigt. Men det här impulsiva. Ja. Just det. Mm. Ja, det var Birro. Och på plats nummer två, Hans? Jo, då ska jag berätta att Tony Irving, den oerhört charmiga Let's Dance-domaren. Har jag lite inside här, att han ska gifta sig, det har han ju berättat lite här och där. De ska alltså bjuda in alla. Okay. Alla som vill få komma. Ja. Tidningar, gäster i stort sett. Och de ska ha afternoon tea och det här sker någon gång i sommar. Jag tycker det är helt fantastiskt. Afternoon tea förstod jag det som att om alla ska komma så kanske de inte kan bjuda på tre rätter från operakällan. Utan då afternoon tea med lite... gulliga bakelser. Ja, ah, precis. Ja, det låter också Let it snow. Det är ju en klassiker. Och det är jul för mig, Peter. Det är jul för mig, Ingmar. Ja, det är jul för dig också. Jajamän. Frågan är om det är jul för Martin Strömberg som sitter bredvid. Ja, det är lite roligt med snö bara. Ja, ja, just det. Men nu, vi ska presentera Martin som enda svensk då i Volvo Ocean Race här. Seglar ombord på kinesiska båten Dongfeng. Är det rätt uttalat, Martin? Dongfeng, säger vi då. Ja. Ja, men det stavas med Eva, gör inte det? Ja. Okej. Martin Strömberg här i alla fall. Ja. Tack så jättemycket. Välkommen hit, Martin. Tackar. Berätta nu, vad är Volvo Ocean Race för den som inte känner till det? Ja, det är världens fräckaste havskappseglingsrace runt hela jorden. Mm. Och ungefär storleken på båtarna och hur många är ni på? Ja, de är drygt 20 meter långa och vi är 9 killar på båten. Just det. Och så är det en tjejbåt också, SCA-båten, med bara tjejer ombord. Ja, precis. Och hur kommer det sig att du hamnade på den här båten? Hur får man ett sånt gig, så att säga? Ja, det har jag kämpat för väldigt länge. Men jag har... Ja, jag har drömt om att vara med i det här racet sen jag var 15 kanske, och sen så har jag jobbat för att komma hit och nu har jag gjort det, är min tredje race här. Mm. Just det, men du känner aldrig sådär inför ett nytt race att det kanske inte jag ska göra igen? Jo, kanske. Men du... Just nu så är det lite, det är jäkligt kul att vara med, och men det är mycket tufft också på vägen. Så att, ja. Men vi sa det innan här, att du ser otroligt fräsch ut ändå för att ha varit ute på havet så länge som du har varit nu. Tack så mycket. Hur länge har du varit ute på havet? Ja, nu sista etappen var 23 dagar, så att, det är stort. Och dessförinnan? 25 dagar första läget. Och då är man ute utan att stanna till någonstans någon gång, eller? Precis. Mm. Stannar man så kommer man sist. Ja. Berätta lite om ett dygn ombord på båten då. Hur funkar det om du tar dig från midnatt till nästa midnatt till exempel? Ja, då vi kör tre vakter, så att tre gånger om dagen så får man gå upp och käka lite och ta på sig de blöta kläderna och sen så är man på däck 4 timmar i sträck. Mm. Tillsammans med 2 andra killar, så att vi är bara 3 killar på däck åt gången, så att det är en vanlig segelbåt seglar med mycket mer, så att det är väldigt short-handed. Och det är som ett riktigt arbetspass just att vara på däck, va? Ja, det kan man lugnt säga. Men det är rullande schema då, sen när du har gjort dina timmar, då käkar du och går och lägger dig då, eller?
Ja, det är tanken. I bästa fall så är det så att man går och lägger sig så får man sova 4 timmar sen. Men många gånger så är det väl så att precis när man ska lägga huvudet på huvudkudden så är det upp och byta segel eller upp och slå och göra nästa manöver. Så att många gånger så har man kanske 12 eller 16 timmar på däck. Mm. Okej, men ni jagar liksom mer vind hela tiden och söker efter de här stormarna och så vidare för att få mer sprutt på båten. Är det så eller? Ja, vi letar ju efter lagom mycket vind kan man säga. Vi vill inte ha de här stormarna. Då kan både båten och vi gå sönder. Så att det gäller att hitta en bra balans på mycket vind man vill ha. Mm. Men ser man de andra båtarna där ute? Eller är ni helt olika, väljer helt olika rutter? Eller? Ja, nu är det så att det här racet har vi One Design-båtar. Alla båtarna är exakt likadana. Och det har gjort att många gånger så har vi legat precis jämt i den andra båten. Och följt dem hela vägen. Så nu sista etappen. Så de som vann etappen och vi som kom tvåa, vi låg tillsammans i nästan 4000 sjömil och såg varandra. Det var inte många timmar som vi inte såg varandra de 20 dagarna. Nej. Och vid ett tillfälle så hade konkurrenterna roder och det hade inte ni. Precis, ja, första etappen tappade vi rodret. Ja. Och mitt i natten så ser man ju inte riktigt vart man seglar och vad som ligger i vattnet. Det finns en del faror som lurar i havet. Typ vad då? Vad är det för faror? Ja, containrar, valar, isberg. Just det, och rev. Och rev, ja, precis. Ja, men det är alltså lastfartyg som tappar lastcontainer som ligger och flyter så att precis toppen av taket av containern ligger precis vid vattenytan. Ja, precis. Ja. Och de syns ju inte heller, nästan inte på dagen, så att det är ju väldigt läskigt. Och inte jättebra att segla in i det. Nej, precis. Nej, men ska vi ta det bara med hur ni uppfattar den situationen? För det var ju Vestas, danskarna där, som dundrade med 19 knops fart rätt upp på ett rev och det blev bara mos av båten här ju. Ja. Hur fick ni den informationen eller vad tänkte ni och så vidare? Ja, vi passerade ju de här öarna några timmar innan. Så att vi, när vi fick informationen om att de hade gått på grund så hade vi, då var vi redan klara med den passagen kan man säga. Och, just det, men vad är det för typ av passage där då som gör att det kan bli så här snett? Ja, det är ju en ögrupp mitt ute i Indiska oceanen som är väldigt, väldigt små öar och mitt ute på ett stort hav, så att det är inte så himla lätt att se på sjökorten. Ja, tyvärr. Ja, just det. Men det är ju helt sjukt alltså. Jag tycker att havet är superläskigt och det här att ni är mitt ute i ingenstans. Ja, det är långt från civilisationen och den här ön som de hamnar på nu var ju 20 timmars båttur till Mauritius, så att jag är långt till civilisationen. Men vad händer om det händer något ute på havet? Vad finns det för räddningsteam? Och hur fort kan de vara på plats? Ja, det är egentligen våra konkurrenter som är första räddningen. Om någonting händer så är de närmast på plats. Helikoptrar har inte den räckvidden. Utan det är konkurrenter och eventuell flytväst. Ja, precis. Ja. Kanske livflotten. Ja. Ja, men hur gick det för dem som seglade upp på revet? Ja, de klarade sig allihopa, men båten är ju mos. Ja, precis. Ja, och det är skönt att höra att de klarade sig. Det var ju som sagt precis efter vi hade passerat och det kändes verkligen i hjärtat att det är lite hemskt. Ja. Ja, fruktansvärt ju. Usch. Ja. Men vi får prata mer med Martin. Du får stanna kvar lite, Martin. Vi har fler frågor. Vi måste jämföra eran båt med dem som vi ser på båtmässan. Ja, det kan vi göra också kanske. Vi ska spela Just det och Jul igen den 19 december. 18 minuter i 9 hos morgongänget. God morgon. Och då ska vi kolla in ett litet musikinslag. Varsågoda. Through the town, it's all shimmering, cherubs all around, with a lingering echo in the sky, holding back my tears, where's a window reflect my inner fear, when a piece of me is missing by my side, whoa. It's getting colder outside. Who's there to warm you when I'm singing the words we once knew? Our winter lullaby. Life's getting brighter.
it's getting colder outside. Who's there to warm you when I am singing the words we once knew, our winter lullaby? Light's getting brighter this night. Wish you were. Singing the words we want to, our winter. Går man på båtmässan och går till de absolut största segelbåtarna, så om man kliver ner i dem då med sina tosser på fötterna där, så är de ju otroligt fina i inredning och så vidare. Det är inte riktigt samma sak med eran båt, va? Nej, ska man ha en fin båt så kan man gå till båtmässan. Ska man ha en snabb båt så kan man komma och kolla på våra båtar. Ja, men hur ser en sådan båt ut inuti? Den är egentligen kolsvart inuti, för att den är kolfiber och det finns ingenting som täcker det, utan det är ja, rent kolfiber och egentligen allting är bara helt bart. Det finns ett par kojor, men det är ungefär det som finns inuti. Och det är hängkojor då, eller? Ja, precis. Det är lättast möjliga. Ja, just det, men en toalett finns väl i alla fall? Eller? Ja, knappt. Men dusch då? Det finns en liten kolfiber holk där. Ja, okej, okay, okej. Okay. Dusch finns väl inte, nej? Dusch finns inte, nej. Ni duschar inte på de här 23 dagarna då? Ja, det finns ju spann som man får ta lite vatten från havet och hälla över sig. Och vaska över lite. Och vad äter ni? Jag vet, det är mycket frystorkat. Det är vår basföda. Och sen så mycket torkat kött och lite sådana grejer. Så att vi försöker göra lite roligt med choklad och torkat kött. Ja, precis. Men går du ner i vikt under en sån här etapp då? Första etappen gick jag ner nästan 7 kilo. Åh, oh, herregud. Det är alltså Volvo Ocean Race man ska segla. Precis. Ja. Får man fråga, är det så att kläderna alltid är något fuktiga, mellan något fuktiga till blöta? Ja, det är tyvärr så. Mm. Så det är lite, jag tycker det är lite konstigt att de här killarna som känner att de behöver duscha, för att det kommer in i vatten över sidan i alla fall. Ja, precis. Men framöver då, nu ska ni segla till Kina här som nästa etapp då. Ja, precis. Så att, ja, det var ju våran hemmahamn, så att det blir jäkligt kul att komma dit. Ja, blir ju världens mottagare. Där förmodligen. Och hur lång är den här etappen? Ja, den är ju ungefär nästan 3 veckor också. Så att de första 6 etapperna är ju nästan drygt 3 veckor allihopa. Ja. Och vad är det för tuffa områden på vägen, så att säga, som man vet med sig innan att här kommer det bli svårt? Ja, det är ju Malackasundet som också är lite känt för pirater. Men också väldigt lätt vind. Så att, det är ett tufft område. Sen så efter Singapore, när man seglar från Singapore upp till Sanya där vi ska, så är det kryss och sist så var det kanske det tuffaste dygnet där, när vi slog ungefär 24 gånger på 24 timmar. Så att, just det, mot vinden då. Där, ja. Ja, precis. Ja. Och det gör ju att i varje slag så måste man flytta alla grejer i hela båten. Så det är ungefär ton som man behöver flytta i varje slag. Åh, herregud. Det tar en halvtimme ungefär. Det är lite därför jag inte har blivit sån här seglare. Men du nämnde pirater. Alltså, är det fara för att man ska bli då på något sätt gisslan där av pirater då? Nej, alltså pirathotet är inte så stort, utan det, där är det i så fall att de kommer och vill ha försöka ta någonting av värde, och vad vet jag inte vad de ska hitta av värde på våran båt. Jag tror att vi hoppar väl hellre i deras båt än ja. Ja, bekvämare med ja, grejer. Ja. Och sen målgång precis nedanför oss här i juni i den dockan utanför oss här i Frihamnen. Ja, precis. Ja, precis. Just nu ser det inte mycket ut för värde, men det blir nog fint i juni när ni kommer här. Ja, det hoppas jag verkligen. Ja, men du, när ni glider in här, lovar att du tittar upp på vår balkong och vinkar åt oss som står här. Absolut. Ja, det är fantastiskt. Vi är mäkta imponerade av detta. Och lycka till nu, Martin. Tack så jättemycket. Martin Trömberg. Tack för flytväst på. Ja, precis. Det blir applåder också för detta. Tack. Vi har ju tomten nu. Jag vet inte riktigt hur vi gör här. Om vi ska runda av eller vad ska göra. Ja, men vi avslutar. Hallå, ja. Ja, vi får nog runda av här, va? Ja, vi rundar av här, ja. Ja, då gör vi det. Vi ses nästa vecka, och då är det ju dagen för doppare dagen, ja. Det blir det på måndag. Ha det med en trevlig helg. Hej! Hej då! Hej.
Mix Megapols morgongäng presenteras av Vivo Fit fitnessarmband från Garmin, Alcazar Disco Defenders på Rondo och Salma Lax direkt från havet till butik.